Oh my god, det var det Gorillas låten. Nej, just det. Och så sjunger han hi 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 ho. Hi ho. Da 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 da. Hi ho. Hej. Hallå mannen. Bra med dig mannen. Mannen. Jag har ritat på min skärm. Vad är det för grej man använder då? Jag trodde det var i spelet, men nu har jag ritat en snopp här på min skärm, liksom inbränt på Windows. Så hur fungerar detta egentligen? Har du lagt en taj? Hallå! Ja, tjena. Bra med dig, Niklas. Ja! Ska du visa ditt munstycke idag på streamen, Niklas? Ja, om vi vill. Det är samma länk som jag skickar till dig, så det är bara att joina den. Okej. Okej. Hur mår chatten idag? Det blir lite rådande här nu innan jag har kommit igång här med... För du är ju totalt jävla impotenta jävla gammal i huvudet ju. Om du vet vad det betyder. Alltså du vet då. Vi sa ju 19 nu är jag här. Bara för vet du, Niklas. Mjuta din mick där inne på det rummet också som man inte hör. Ja. Så! Men nu visar jag så, och du är välkommen till klubben. Jävla, du är välkommen till klubben. Åh, Jägermeister understället och scenen One Piece. Oj, oj, oj. Wow, det är någon som inte har varit utanför dörren idag. Aua. Här står jag och njuter. Åh. Ja, men du, vi har ingen värme i lägenheten. Vad sa? Du som kör på mig, välkommen till inläggen. Du har bara sagt, nu är det för dyrt. Ja, jag vill inte betala något mer, så då var det bara att dra av värmen. Du fick ju låta som att det liksom var utanför din makt. Nej, det är absolut avstängt. Inom min makt. Ni hade det så varmt tidigare i år, så nu får ni fan ha det lite kallt. Ja. Jag gillar att Albert har så jävla om han hackar kod när han skriver alltså. Ja. Bang, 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 bang. Det låter så mycket på mitt tempo. Klopps, klopps. Ja. Men det låter riktigt bra, för du ska vara den som är i skeppet och berätta för oss vad vi ska gå igen. Måste jag vara det hela tiden? Nej. Vi kan köra Turas. Vilken Turas? Jag ska bara in och läsa lite. Jag kan ta en invite till. Jag trodde inte jag kom inte in för att jag hade inte tryckt på online innan jag tryckte på accept. Ja. Nej, vi tar inte det igen. Vi tar och lägger han i halsen eller när han var sedan. Nej, fan, det är fel. Samma skam som ingen. Dan. Vi ska se så Niklas, han ligger sexigt där uppe. Ja, jag la han sist. Vi försökte med Albert, men han skyllde på att det inte fanns en enda webbkamera i Linköping. Det var exakt målet jag sa. Åh, vår lilla tjocka måla. Vi får skicka en webbkamera till honom. Det är klart jag har tvättat One Piece'en, Kenneth. Vad fan snackar du om? Du la den bara över din kamera, rakt kloss i kloss i den. Mm-hmm. Då ligger Niklas där kloss i kloss i den. Nej, jag la den kloss i kloss i den. Ja, men du får väl ta upp den gamla streamen och titta, Danny. Nu mutar jag Discord. Ja. Om du kollar på den gamla streamen så ser du ju. Ärligt talat. Men nu visar jag så, och du är välkommen till klubben. Ja, du är välkommen till klubben. Men visar jag så. Lite cam gap som man kallar det för. Men jag synkar ju dem. Alltså jag tog ju bara, den är ju lite bredare den cammen som Niklas har, den rutan. Och jag sa att det liksom synkade den så att den var kant i deras vänsterkant, va? Jävligt, det löser jättebra. Åh, vår lilla tjocka måla. Du som lät så jävla red.
Men jag sitter ju åt fel håll. Jag har inventerat honom i OBS sist. Men jag har ju min mic på Discord-chatten, alltså... Är ni rent frånkopplade? Ni tror att det är tekniska problem som ska hålla på och hjälpa oss. Alltså, vi, kan vi få alla komma in på servern vi kör igång? Jesus, massa Albert i chatten. Ja, det tyckte jag var orättvist. Albert i chatten. Nu har jag njutat mig på Discord. Alltså Albert, är Albert den som får mest skit i våran grupp? Det är väl inte mer rätt. Nej, det är inte mer rätt alltså. Oftast ganska välförtjänt. När kommer Niklas in? Albert var väldigt tyst också. Albert. Aha, han är inte på. Vi har njutat, du kan komma in på server Niklas. Ska vi spela men jag får ingen jävla invite. Ja, men du är inte online på Steam. Jo, jag har fått från Albert. Jag har invite från två gånger. Ja. Ja. Här är den. Idioten. Jaha, mina vänner. Ska vi sälja detta först då? Och sen, Nej. Vi ska inte sälja det nu. De betalar bara 77% för fan. 77? Varför betalar de bara 77%? Ja, men det är så de jobbar, company. Det är väl om man är mitt i uppdraget så. Precis, nu landar vi så. Hej då. Cannot hold until ship's landed. Här ligger en ficklampa om den ska ha det. Har vi mer än en walkie-talkie? Nej. Jag har nog dött med dem. Tariyaki-talkie. Men vi klarar väl en vända utan walkie-talkie, va? Som riktiga män. Ja. Jag följer med då. Hade vi någon ficklampa över eller tog du den, Danny? Nej, jag tog en ficklampa. Ja. Jag behöver ingen ficklampa. Vart var det vi skulle? Hitåt va? Ja, det var väl det. Wuriatoki. Har ni hittat ingången? Nej, inte än. Men den är hitåt här, tror jag. Ah. Ja. Då går vi en och en på bron här då. Okej. Åh, jävlar, okej. I'm coming home. Russa. Oj. Ja, jag har så mycket att lägga upp till när det gäller. Vi sa en och en. Alltså, de här jävla grabbarna. Ja, men det gick ju från kväll. Det var bara när du gick, Niklas. Ja. Jävla tönt, Lass. Vem är det som gräter? Jo, här är nyckel ju. Då tar vi den. Här har vi spindeln. Här har vi spindelnät. Oj. Den ligger en plastic fish precis. Oh. Vad är det? Vad springer du? Oj, här är en dörr. Här är en trappa ner där vi. Ja. Här var ingen dörr där. Jag hittade en toy robot. Den skulle vara med sen var fet. Ja. Fan, det är något som låter och håller på här. Ja, men det var nog den roboten. Ta upp den. Men ställ ut dem utanför dörren, grabbar, så när vi flyr så kan vi ändå få med oss dem. Bara pro tip för mig, jag har spelat en... Så. Vem gick ner nu? Ja, man är fan lite nervös alltså. Men vi behöver inte gå in här igen. Gick någon ner för trappan? Ja, Tim gjorde det innan. Fast ljud kom ju bakifrån. Alltså, i ryggen. Det här var ju tomt. Åh, det lät som någon skräk. Ja, det var en Niklas då. Men kommer du tillbaka också? Vi går in här. Ja. Åh, spindelrummet. Var gick ni? Vi är ovanför, jag tror jag. Vi gick rakt fram. Niklas gick ut i sidodörren. Wow, jävlar, kommer kreatur. New creature data också. Det var för att jag hoppade till så mycket att jag högerklickade. Det var Bigma Spider. Åh, vi måste ut! Du. Är ni rädda eller? Hallå, Niklas. Niklas, gå in så länge. Men det är bredvid! Den var ju hörnet!
Jag trodde det hade gått iväg. Lägger jag tillbaka med detta så suger vi tillbaka in igen. Ja, vi får nu göra det. Oh my god. Puff. Nu så vi en i taget då. Ja. Nu väger vi lite mer. Ja, men gå då. Och jävlar vad bron vibrerar. Fan vad den låter. Jävlar vad den låter. Vilken? Ah, det lät inte mer när jag gick än när du gick. Vad fan är du? Fan, Niklas. Helvete. Kallar du mig fel? Fel? Kallar du mig tjock, fejt, ful och äcklig? Det var någon som skrek? Nej. Jo, inte jag. Inte jag. Alltså det var ett liksom... Det var inte jag. FBI, open up! Open up the safe, bitches got a lot in med skiten safe. Så går vi och letar igen. Jag har ju en nyckel så vi kan ju öppna någon dörr. Så boys. Åh oh, jävlar, vi har 1 miljard här nu. Va? Det jag tror det var max kunde typ ha 100 eller sånt högt. 100 biljarder. 100 miljarder. Hoppas att alla i chatten kommer på slash.gg's öppna hus. Ja. Det kommer vi ha den 14 december. Det är ett Facebook-evenemangling i beskrivningen. Check in den. Vi kanske kan ta oss ner också och ta den dörren in där nere. Absolut. Vad säger du, Niklas? Ner var bara till fire exit. Jo, ah, jag ska inte leda då. Nej. Ja, det går väl in i fire exit härifrån. Så kommer smart ut. Where is spider? Kan man slå på spindeln? Kan man slå på spindeln? Ja, men vi har ingen shovel. Vess är spider? Shovel. Sitter där uppe, eller? Det där ser ut som en spindel. Eller är det rör? Det där är en spindel. Have you heard det me? Det är ingen spindel. Jävlar! Vilken äcklig ävel! Var är Danny? Jag är här nere under. Spindeln kröp bort där ni gick till. Ja. Den har gått tillbaka. Ja, den gick tillbaka. Men... Jag stod här på en sån där. Vi borde ha någon som går och stänger dörren där borta. Hur gör man det då? Ja, men det gör man ju från... Ja. Från just det, fire exit där, ja. Ska jag gå tillbaka till skeppet och kolla då? Okej. Okay. Vi behöver nummer på dörren, Ställ över den där spinnen, den ligger här uppe i taket. Vad är det? Men vi kan nog gå förbi här. Om vi undviker nätet på något sätt. Ja. Man hör hur du krafsar i nätet. I webbet. Nej, vet Tim vilken dörr det är då? Han ser var vi är. Ja. Men bara sitter där. Det är spider, där. Det. Så, där. Niklas. Det är spider. Spider, där. Albert, dancing, där. Dansa. Ah! Oj! glögg. Jag tar en jävla tid för honom att stänga dörren. Han kan gå på vägen tillbaka. Ska vi pröva lite att spela? Mm. Där är det börjat. Så.
Där är spinnen. Dörr här. R4 dörren också. Jag var låst här inne. Jag ser ingenting här inne där ni är. Hallå? R4 där också, P1. Ja. Då kommer vi inte vidare här. Hur fan kan vi skicka iväg ner den här som inte är en walkie-talkie? Det är om du går in här och kollar lite med lampan. Oh, du gick rakt över spinnmätet. Här är en sån ventilation här också. Jag vet inte om det kan komma en sån hurkräbe från din. Ja, jag tycker vi går på bort. Där, nu stängde han den. Ja. Nej, stäng! Gå! Du! Nej, vi går tillbaka till Celio. Ja, det får vi göra. Ja. Man kan inte köpa grejer nu då? Jo, vi har pengar. Walkie-talkie och sånt. Alltså, fuck! Klockan är fan... Helvete! Klockan är fan 9:15. Det är ju dags att gå och lägga oss. Vad är som lyser där borta? Bron knar, jag såg det också. Kan det varit värt att examinera liksom? Oj, det är något tungt som... Oj, du jävlar! Bigma-monstret nu, ja. Du, det var ett jävla troll. Okej, jag gittar. Monster. Kom igen! Det är ett stort jävla troll här ute. Ja, jag vet. Oga. Ja, men i alla fall stäng inte. Hallå! Jag lyckades precis lista ut hur jag fick upp bevaka er på det. Men hur är det man stänger dörrar, Albert? Bara skriver dörr. Du skriver bara samma. Vad skriver jag? K5. Jaha, okej. Okay. Jag bara sa door close. Door close. Men det var... Ja, ska vi flyga iväg och lämna detta då? Ja, det får vi göra. Door close. Door open. Helvete var loot. Alltså när jag kom ut. Alltså han stod utanför dörren. Alltså trollet. Ja, ja. Jag var nära på att åka upp i himlen med honom. Vadå? Utanför dörren? Utanför fabriken eller? Nej, alltså när jag var på väg mot skeppet så bara dum, dum, dum. Och sen stod han ju, sen när dörren, den öppnade sig lite med honom i alla rum. Så står han där med knäna innanför dörren. Vi är framme nu. Då måste jag säga, då tar man liksom monitor. View-monitor. Buttholes collected. Monitoring uden. Uden. Nu är vi här! Kom, kom, yeah, yeah! Come on, get, get! Jävlar vad långsam jag blev. Oh, för en liten. Ta inte för nära nu. De säger liksom aldrig tack. Nej. Nej. We validate your commitment. Jag kommer med. Men vad fan? 239. Jag kommer handla med trycken till den. Han kommer ännu mer ju. Skylt helvete. Ja, oh, tack så jättemycket mjölk. Åh jävlar, jag slängde in fem medlemskap. Så fint att säga alltså. Emil Persson fick ett medlemskap. Är det han amerikan? Kolla, där har vi ju nått upp till quota. Men nu tycker jag vi borde handla. Vi borde handla walkie-talkies. Jag har en flashlamp.
Kan vi inte handla typ någon sapgun eller någonting? Då hade vi bara kunnat sapa den där jävla spindeln. Jo, Albert, har kvar läget här nu. Bye. Stoppskylten kan man döda med. Ah. Hallå? Hallå? Åh, beställning! Kommer en beställning nu. Vi har beställt lite grejer nu. Hej, walkie-talkie framför dig, Oden. Walkie-talkie, motherfucker. Har vi alla walkie-talkies nu? Hallå? Jag tror det, men det ska komma en till med två stycken shovels. Shovel, kom. Hallå? Två stycken shovels? Två stycken shovels? Ja, vi har en. Hallå. Kan blev vi hyllade när vi kör till nästa uppdrag, eller hur fixar man det? Jag hoppas det. Nu när du slog mig, Albert. Vem är det som sitter och gäspar? Jag. Har du tråkigt? Näcka snart honom här med denna. Oj. Kolla vad som händer här. Albert ställer med mot mig här. Kolla till vad som händer här. Dansa. Ja, det där är opassande. Genom hjälpen. Quant the reach. Niklas ställer här borta och dansa. Ba-da-bam, ba-da-bam, ba-da-bam. Alltså, Niklas är glad av vad... Och ni laddat alla grejer? Ja. Jag kan stå kvar här då och greja det denna gången. Lea bort. Vi ska göra rakt ut och åka bort hit. Vi ska hit bak där jag pekar nu. Var fan pekar du? Ja, Roger. Jag har en nyckel nu. Gud, läkar det här eller? Jesus Christ. Jag har åkat upp. Okej. Jag har åkat. Fan vad seg han är. Vem är där? Zombie. Är du en zombie? Okej, vad gillar ni mest? Zombies eller vampyrer? Zombies. Vampyrer, klart. Här, main entrance. Hallå! Vampires. Vampyria. Jag vet inte vad som hände med min armsagning, den fick bara ryck. Hallå Albert, vad är Messi? Du, har vi hittat main entrance? Jajamän, kom hit här precis, kom. Kom. Tack. Jag har flyttat upp stålen för main entrance, går in nu, över. Ja, Roger, redan är inne här, kom. Jag flyttar här.
Oh, jävla här. Nej, den är turret. Blind, jag har turret till vänster. Vad sa du? Där borta är turret. Turret? Det är någon som blinkar här på golvet. Är det en mina turret? Om ni går framför den skjuter de ner. Det är bra, den fortsätter rakt fram. Och så där inne har du ett item. Jag har hittat någonting, den heter Tatar Metal. Här är en, ta den här Big Bolt. Hallå, vi är med, Lindqvist här. Big Bolt här. Har fullt, har nycklar och sånt. Då råder jag er att gå tillbaka med skruven. Big Bolt Lindqvist, man hyrar. Alltså det var skruv som är värd 20, ärligt. Jag går och lämnar tillbaka lite grann, kom. Jag ser mig, Fel håll, Lennie, fel håll. Det var en fucking turre, mannen. Vad fan är turre? Vars fan kom jag från? Hitta. Jag hittar. Vart är du då? Japp. Upps. Vi hörde en stor smäll i väggen bredvid oss. Det var jag som öppnade upp. Jag har aldrig öppnat. Det har blivit dörr, Tim. Fortsätt här. Jag kollar på Tim nu. Vart är du, Tim? Rakt fram där. Niklas. Hej Niklas, här är jag. Okej. När ni kommer runt den här svängen till höger har ni turret. Och till vänster har vi en mina. Jag får minna. Min ficklampa slocknar. Ni ska in där, Tim. Där är faktiskt... Måste ta jorden, det kommer till dig nu. Jävlar vad rädd jag blev för den. Fy fan vad läskig den var alltså. Niklas! Niklas är död. Niklas är död. Niklas dog. Fy fan, det var en sån jävel med slinky nacke. Helvete vad jag dog, Niklas. Okej, jag tar Niklas lik och går. Jag kan inte bära honom. Alltså den jäveln kunde ju öppna dörrar och skit också. Jaså? Det verkar som att Danny har fått stryka på foten också. Okej, fuck. Gå in där, ja. Jag säger till om det närmar sig någonting. Rakt fram där, ja. Nej, inte in där. Ja, fortsätt. Fy fan. Höger. Rakt fram. Danny blir tagen av något också ju. Ja, han är död där i hallen du kommer till den. Det borde han ju se det. Vet du vad Danny dog av? Ingen aning. Jag ska se om jag kan plocka upp honom. Slink i nacken. Där också. Jag kommer tillbaka med lite grejer. Ja, han kom ut alltså. Jag fick panik. Puh. Kan hoppa av steg. Åh, fan, äckligt det där var alltså. Det är ett stort monster till ögon, Blay. Sluta nu. Nej, det är sant. Varför tog han inte? Han hade nog fullt med grejer. Aha. Vad har du? Spring! Var är det? Jag ser inte det. Jag ser ingenting. Jag är till. Ah, där kommer den och spring. Döp! Lilla fin. Och du var en liten också. Liten? Jag var bara så lille gus. Jag var bredvid den. Fan vet jag var han är då.
Var det den som tog dig, Danny? Nej, du kan gå in i klipp från stream och kolla direkt. Alltså, helvete. Det var en sån slinky nacke som tog mig också. Han, han öppnade för fan dörrjäveln, alltså. Jag gillar att han går med walkie-talkien fram. Ja. Är det lönt där ens? Jag vet för fan inte ens var ni var någonstans. Ni kan vara där. Ni kan vara där. Ni kan vara där ute. Ni kan vara här ute. Ja, grejen med dem slinker så att man ska det. Titta på dem hela tiden, annars rör de sig mot den ju. Jaha, men den, ja, den jäveln öppnar dörren och så börjar det som... Jag är också. Jag skiter i pengarna. Jävlar, jag blev så jävla rädd alltså. Jag såg, jag förstod på chatten att du hade dött. Dekeased, vadå dekeased? Jag vet inte vad det betyder. Big Ray, hallå ja. Hallå ja. Hallå, det var ett monster där ute, Albert. Hittade liksom ingenting av värde där inne heller, utan det var bara två turrets, en mina och den jävla slinky-nacken. Heter de det, slinky? Eller men bara... det är ju som att de har en sån jävla, sån som går ner för trappan, har de ju sån nacke ju. Ja. Så bara boing, när de stannar. Slinky-nacke! Ska vi beställa, landa skeppet och beställa lampa och walkie-talkie eller? Hur går det, Niklas? Har du inte sovit så bra? Jag är trött. Ja, jävla väder. Ska vi köra en annan? Det var någon som sa att vi skulle åka till en annan måne. Ja, vad fan heter den? Det var Holmqvist som ska... Rend. Okej. Det är faktiskt en boss i... Nej, vi har tyvärr inte råd. Bov. Vi landar här igen då. Ja, vi får bli in och fixa. Slinky nacke, låter som mitt ex skriver mjölk. Vad vi har en nickedocka. Har vi inte råd att beställa grejer eller? Nacken gick på henne då. Jo, det har vi nog. Där är vi nu då? Är det på samma ställe? Jag har bränt in en beställning på walkie-talkies. Walkie-talkies. Alltså springer man snabbare, man droppar allting man har i lommorna. Ja. Jag tror det. Jag hade två spadar, en nyckel. Nej, två spadar, ficklampa, walkie-talkie. Ska det behöva slängas allt det? Ja, i alla fall det tyngsta av dem. Det måste ju vara spaden, va? Ficklampan, ja. Det var de spadarna, det är. Jävla skit. Jag vevar mot den monstret som dödar mig. En jävla slinky nacke. Vill någon annan vara in och styra en gång? Jag kan testa så länge du bara gör mig en liten introduktion, mannen. Ja, du går in här i den här datorgrafiken. Datorgrafiken? Ja. Då skriver du view monitor. Ja. Mm. Och sen så får byta gubbe skriver du bara switch. Och du kan prata i walkie-talkien samtidigt. Slinkedack.com. Och sen, hur stänger jag dörrar då? Du skriver bara vad dörren heter. Är det det enda jag gör? Ja. Hallå? Hör ni mig nu? Hallå, är jag. Bra busy. Japp. Hör ni mig nu? Kanon. Lycka till. Godspeed. Vet ni var vi ska, eller? Tack.
Jag drar en scan nu så ser du. Här uppe har vi väl aldrig varit. Det känns som en fire exit plats. Man kan stänga av den och också walkie-talkien för att spara på lite batterier. Ah! Det gjorde ont. Slink i nacken. Jag drog i ryggen och stryk i foten. Där var han en jävla slinkjävel där inne. Fy fan, slinkjävel. Ja, jag säger det, var ni får. Tack, tack. Så vet jag om det finns grejer i rummet. Du ser det på kartan, jag vet att det är en triangel typ. Ja, vi har hittat grejer. Har du ett ägg nu då? Jag har hittat ett... Det var inga alls här. Jag undrar varför Niklas skriver i micken. Va, vad säger du? Tänk på nu att kolla nu mot slinkinackarna om de kommer gående. De gillar uppmärksamhet. Hallå? Ja. Unda dockan hittar magnifying glass precis som jag har lagt ut på bryggan. Kom. Ja, det är uppfattat. Jag känner mig lite osäker när jag är själv. Jag kan hålla koll på det här bort, tycker jag. Vad vänder jag om nu? Jag är på övervåningen, det är en öppen dörr här. Har ni varit här? Albert är livrädd, kom. Vad fan, det var väl som lätt. Unda dockan har inte noterat någonting, kom. Åh, fy fan! Är du uppe eller? Slinker då kan vara uppe. Måste du snicklas eller? Är du slinkad Niklas? Ja, här är min slinkdocka. Okej, titta på den hela tiden och backa ut ur rummet. Den kommer att röra sig snabbt. Jag stänger dörren Niklas. Jag tror att om vi släpper blicken på den så kommer det vara precis i dörren på den. Så att man kan ju gå förbi när man tittar på den. Det vägrar vi göra, kom. Jag testar. Jag styr. Ska jag styra? Det är lugnt. Men någon måste titta på den, jag vet inte vad vi ska göra. Kom igen då, säg skjuts, ni gör det, kom. Många säg skjuts, ni gör. Jag tittar på den. Jo, den är genom säg skjuts. Gå hit, Danny. Gå mot oss. Bom! Vi tackar för dig. Hallå! Han har hittat en annan väg in. Slinka. Jag sprang mot hörnet. Slinkkvist. Varför sa du ingenting? Ja, men jag hann ju inte. Det sprang ju skitfort ju. Du kunde sagt det var två dörrar. Jag trodde den skulle nöja sig med att inte sova och sen lämna, men det sprang ju runt en hörna liksom. Kan du stänga den, kan du öppna den dörren vi har bredvid oss, vi kan stänga in den. Ja, han kan få springa runt så ni får, den som är, ni får hålla på att stiga höger nu då, för där kommer man komma runt hörna. Ja, någon kan titta där, någon kan stå där och titta. Jag stänger den nu. Va? Jävlar vad snabb han är! Han är snabb som fan! Var är dörren då? Prova att ta ett vänster nu, så att ni går ner i gången. Det är någonting rött på vägen, vad är det för någonting? Kan ni... Eller är det någonting bakom där? Det går inte kanske? Eller är det återvänskan där va? Ja. Ja, det är genom serien vi ska i så fall om vi ska hitta någonting. Ja, men vi är ju tre, vi kan ju hålla koll på han, det är lugnt. Men det kan vi ju inte. Jo, det kan vi ju. Det är bara att gå och titta på dem här tiden. Så om... Jag tittar på honom just nu. Jag tittar på honom, ja. Om ni två går dit vänster eller något. Ja, du går rakt fram har du två items, ja. Och sen så om Niklas går in i rummet till vänster så är det ett item där. Här, jag ser fan ingenting. Det är ingenting där. Han är det. Niklas har en big boll här.
Vad fan är det som... Ingen mer här. Jag noterar pipande ljud. Det är ingenting här framme heller. Danny har alltså ögonkontakt. Jag har ögonkontakt med Slinky. Vi har blivit Niklas. Han ställde sig och kollade rakt in i en turret. Har Niklas dött? Han är jättedöd. Ja, det var ju dumt. Men Albert, ta de grejerna du har, gå tillbaka till Danny så samlar vi in dem här så länge. Ja, det var Niklas jävla mikro som pippa. Ja, och är Albert Timmer? Jag har Niklas poppar. Danny, jag måste hämta dig. Han var borta. Jag bara lägger den här. Oj, jag blev helt så illamående. Han, vad händer nu? Albert, Albert. Va? Om du får nu ta över och titta nu. Man kan få bli illamående och titta på för länge. Okej, spring Danny. Vad skulle jag ta? Något annat? Här låg motor här, ja. Jag tar det. Gå inte fram, för det är en turret. Ni hör mig, va? Jag hör mig. Den här kan inte snacka ut, för han bär på den motorn. Ja, men då rör vi oss ut, tycker jag, och tar in de här grejerna. Ja. Fortsätt kolla, Albert. Ska Danny förbi. Så får Danny ta en ny position här, kanske. Och titta åt Albert, så Albert ska komma tillbaka. Ja. Vad var det nu då, Albert? Vad gör du? Jag tittar, Albert. Jag tittar på dig. Fuck off! Är den äcklig eller äcklig? Den är jätteäcklig. Så jävla äcklig. Nej, vi ska neråt. Okej, sen får Albert komma tillbaka. Jag har slängt ut liket. Jag tittar på dörren, Albert. Ja, men vad ska du? Ta motor. Jag bann i naroj, ta motor. Fucking fastnat! Jag kollar på honom! I'm life scared, man! Albert, är du ute? Bra. Jag är ute. Fan, det kommer bli stora problem att finna i skeppet, kan jag säga. Fullt med grejer i nävarna här. Det är ett megamonster utanför, jag vet inte vad det är ens. Och det är midnatt, vi ska åka tillbaka, Albert, det är strax ju. Ja, det kommer vi inte hinna. Om jag slutar prata så har monster tagit mig. Helvete vad mörkt! Jag ser ingenting! Ah, no! He's walking away! Already left that side alone! Fy fan, det monstret fick ju plats i skeppet. Jag stängde in den med mig.
Hur får man bort dem liksom? Hur får man bort sådana jävla monster? Jag måste stå helt still. Och vara tyst och inte säga någonting. Jag pratar ju med hela tiden så. Jag kan testa att stå här inne nu. Jag tyckte det var kul att Niklas bara ställde sig så här och bara kolla på turreten. Jag såg ingen turret, men jag insåg att det var min mikro som pep, så jag sprang och hämtade min kopp te. Can I get a little cup of tea? Vi landar då. Yeah. Fy fan vad det såg roligt ut när man skrek och såg med den jävla röda pricken som man teleporterar sig. Jävla skinginacke. Det ser ut som ett jävla skang. Slinkinacken. Men vi har ingen, nu har vi ingen walkie-talkie. Jag har en walkie-talkie. Har Niggas walkie-talkie? Nej, det har jag inte. Ska vi köpa en då? Ja. Walkless, talkless. Jag har inga pengar kvar, vi lämnar kroppar överallt. Danny, tar du den? Walkie-talkie? Ja. Ladda den först. Man ska väl inte sätta vatten i mikron? Exploderar inte det, undrar Hannes i chatten, Niklas. Jo, det blir explosiva ämnen, bara så. Det är likadant om man kokar vatten på spisen, det börjar också explodera. Ja. Just det. Store. What the fuck? Buy. Four. Nej, hur många behöver vi? Jo, four. Fast jag tror det handlar om att vatten som exploderar i mikron handlar om att det ska vara destillerat vatten som sen kan bli över 100 grader i mikron, och när det sen reagerar med en sked eller liknande så börjar det koka plötsligt. Men det är ju sällan. Kan du säga godnatt till alla? Jag brukar i alla fall inte koka vatten som redan blivit kokat i mikron. Godnatt Ted! Vad är det för liten slinkinacke? Godnatt till dig. Godnatt. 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 Ted will be left outside alone. When it's cool. Tiden går. Det jag har beställt. Fyra. Ja, vi hinner inte med. Det hinner vi inte med. Åh, vår lilla chokamola. Bye, my Benjamin. Chokamolan. Bergen, Benjamin. Den här är fan svår, den här kartan. För att det tar så jävla lång tid att komma till ingångs. Hallå? Mr. Slinky! Mr. Slinky! Ves ves, Mr. Slinky! Det tar ju ner... Jag vet inte var man ska någonstans. Nu hör jag ju Danny. Är ni utanför? Hallå? Hallå? Ja, jag vet inte var jag ska någonstans. Ja, jag tog ju liksom... Tänkte jag var taktisk och tog det här vaktpasset nu när Teb skulle sova, men det kom ett monster till mig ändå, så jag väckte honom nu. Men kom inte de här? Det är det ju här borta där nere. Var gick Albert och han gick in? Jag vet fan hur jag blev av med honom. Abbe Slinkinacke. Vad gör ni? Var är du? Var är du, Albert? Har vi lagt 5 timmar på att springa runt här nere bara? Fan.
Aj. De har inget jävla ork. Vad sa du? Den såg ut som en liten ork. Hoppa då. Kom igen, jävla slinky nacke. Vi ska hoppa här, så här. Men för helvete. Oh. Var ska man hoppa? Det kan ju inte vara rätt väg upp, väl? Så, kolla. Stå här. Tycker du på kontroll också, eller? Nej. Akta dig, slå vägen. Du ska hoppa. Hallå? Akta dig, Niklas, den jävla slinky nacke. Ska du hoppa? Du står och tittar. Jävla fab, hoppa då. Alltså, men jag har Niklas bra, eller han säkert svampar, kan, eller? Kan man putta honom ner från stupet? Kan du hoppa? När man står längst upp på hopptornet på sim. Ja, men hoppa någon gång, alltså knuffar jag ner dig. Nu är det klockan 3. Tiden går. Sen höger. Jävla slinkenacka, alltså. Fy fan. Jävlar, dör vi. Men, va, vi kom ju bara till samma jävla ingång. Jag trodde det var något speciellt. Nej. Nej! Varför tog vi den här jävla vägen då? Varför tog vi den här jävla vägen? Varför fan... Wow! Tourette! Oh, jävlar du! Var det Tourette? Ja, men Tourette. Tourette där inne. Oh, magnifik glass. Magnifique! Oh, fire, Lazir! Lazir pointer! Hi Lord, Axel, huh? Ser ni min laser? Oh, fan vad cool! Jag går ut och lägger detta utanför dörren. Jag följer med. Ser ni min röda laser? Ah, vet ni vad jag tror? Ey, walla, vet ni vad jag tror? Får jag lov att testa en sak? Ja. Nej, det var ett magnifying. Skulle du lasra den? Nej, det var ett magnifying glass. Jag tänkte att det var en spegel. Att den kunde... Så att kulorna studsar i spegeln och tillbaka liksom. Vad händer? Ja, men Odin, jag slutar trycka in mig då. Det är rätt trött i något. Så har en öppning till vänster där. Ja. Till vänster. Ja. Ah! Har vi inget här? Det här är en idiot. Här är det. Han ligger. Han är det. Han ligger verkligen så här. Hoppa Niklas. Ska du hoppa eller? Helvete vad du är passiv! Gå härifrån då! Ja, akta! Men ska vi alla dit? Akta! Vad det? Det är något som låter. Jag ser ingenting. Nej, hoppar du över där och ställer vid den dörren. Vad var det för monster då? Jag vet inte. Det kröp på marken och det var stort. Kan vi inte lura den framför turreten eller någonting? Åh, oh, det var en sån Niklas-krabba upp i taket. Niklas tittar på den. Ah, okay. Ska vi ta vårt, ska vi ta den här som vi har fångat? Men vi kan ju, vi, ja, men vi kan ju hoppa här. Det finns ju mer att utforska bortanför turreten. Vi måste ta lite pengar nu, vi har förlorat så många. Ja. Hade inte Niklas stått och gillat på den jävla grejen så hade vi klarat detta. Vilken fin sköldpadda! Albert try hard. Det är ett monster nere, se stilla. Och var tysta. Hallå! Hallå! Så det händer ju ingenting om man pratar. Så ett stör. Och det är två. Ja, men du har jagat den där andra. Jag ser ingen. Kom, nu sticker vi.
De dog båda två. Vi kan gå igen. Är vi nere eller? Nej, det hinner man inte. Klockan är hur. Oh, laser pointer. Var... Håll inne. Jag tycker vi sticker. Ja, men. Hallå, monstret! Vi har inte idag på oss med kvota. Dra! Oh, jävlar, det är precis utanför. Åh, oh, för fan alltså. Hejdå, monstret. Idiot. Vi kan ha nolla, eller hur? Idiot. Gillar att Danny dog av ett fall. Det är så sjukt alltså, man spelar med Niklas laziest employee. Ja, som vanligt. Det är så sjukt man spelar med idiot. Aha, okej, okay, sorry. Ska du ta som mitt där? Det är nu man måste åka sälja skiten. Nej, vi kan väl landa en gång till. Jag tror inte det. Det här räcker ju inte. Nej, det här räcker inte långt. Det kommer inte långt, men nej. Nej, bara 92. Prova landa på en planet en gång till. Den är ju väldigt långsam på att försöka landa här. Men Waiting for crew. Nej, to offense är det nu. Vill höra på något sjukt. En person har lyssnat på 25 minuter. Det är massive. Jungle is massive. Mini group is massive. Danny? Ja? Vad är det som är framför mig här? Ja? Lyssna på det här. Det finns en person som har lyssnat i år på Mini group podcast i 125 000 minuter. Totalt så finns det 12 100 minuter Mini group att lyssna på. Åh, oh, jävla. Så han lyssnar på alla avsnitt 10 gånger under året. Minst. Det där känns ju fake. Helvete! Köpta streams. Är det viktigt? Sätt? Lars Axel! Lars Axel! Lars Axel! Lars Axel är alltså hitta. Jättebra, lägg här utanför. Eftersom att denna är så jävla stor så går jag och lämnar den direkt. Det är lite ånga och grejer. Vi lämnar det så direkt, ja. Lars Axel. Ja. Lämna bort den här Lars Axel. Den lever de fortfarande eller är de döda när vi kommer tillbaka? Nej, jag tror de lever. Fy fan! Man ska kanske ha någon som bara springer snabba runder med grejer alltså. Ja. Res upp då. En som övervakar i skeppet och flera som springer och hämtar grejer. Hallå? Har ni fastnat? Vars hän är ni? Danny, var är du? Huh?
Hallå? Jag tror de har gått upp här. Ja, okej. Okay. Ah, den är här! Vänta! Vilhelmina är här. Där är, håller du koll på den? Jag menar, varsågod. Ja, jag håller koll på den. Hallå? Vi hittar Slink i Nacka. Ja, vi hittar Slink. Hallå? Hej, hej! Vi hittar Slinky. Vem är Slinky? Lätt. Oh my. Slink! Ja, jag lämnar alltså. Fuck dig. När man hör bara två kalkoner. Vi får gå in igen. Frågan är om vi ska gå tillbaka till skeppet först och kolla om någon lever. Gick han in? Wow! Fuck den här kvotan jag drar. Den jävla slinken där kan blockera i gången på mig och Niklas ju. Ja. Och stod där som en staty och bara... Jag var tyst också. Inte... Jag var inte beredd på att det skulle vara till jävla monster där inne. Jag höll på att få... Nej. Jag höll på att få en stroke här när jag skulle inte skrika. En död. Två död. Tre död. Satan också. Vi hittar bra med grejer den här gången. Det är bara jag och mitt grepp då. Ja, beslink i nacken. Jag ska bara ta min tröja. Ja. The laziest employee. Fick du det igen? Det gick snabbt. Det var ett monster där också, utöver slinken. Vad fan alltså, har man kommit in igen? Till? När jag kom in igen, efter vi har varit ute, Danny. Ja. Så säger jag bara, jo, den ser ut att rulla. Nej, mitt skräp. Welcome to our disciplinary process. Det är bara disciplinary process, vi ska bara prata med... Ja, då dog vi igen. Hallå? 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 Tjena. Hallå? Welcome to your first day on the job. Sluta nu. This is your very own. Vad fan, det är du och Danny där inne? Where you will eat and sleep for the duration of your contract. Båda mossarna var ju precis vid dörren. Ja, du gick in igen, då såg jag ett huvud rulla och sen så gick jag ut igen och då var Danny borta. Ja, jag gick in efter dig för jag tänkte, jag skulle precis säga till dig, vi ska kanske inte gå in igen. Det är nog bättre att kolla om de lever innan vi går in. Och så försvann du in, skulle jag bara dubbelkolla om du var kvar och så bara stod den jäveln där. Så vi gick nog om varandra i dörren precis. Jaha. Och jäveln, det är folk som slåss i streamchatten också. Jävlar. Snälla, slåss inte i chatten, Lasse och Hannes. Ja, men handskarna är ju på, så länge handskarna är på är det lugnt. Jaha. Men det är skönt att ha en som guidar en faktiskt. Ja. Yeah. Ja, vi måste ha det. Vi måste få till talkie-talkies ju. Men har vi inga pengar att köpa för nu alls, alltså? Men vi kan inte göra den här jävligen utan... Nej, jag har köpt två walkie-talkies. Det här var en annan. Det ser inte ut som det. Nähä. Men nu är vi här. Jo. Ja. Jag kan stå här inne nu. Ja. Jag har köpt, så det kan komma här klockan 9, tror jag. When you left your shine alone.
Vad köpte du? Walk-talk. Där borta kommer den. Jag lät det fan inte dum. Ja, det är fler som ger sig in i slagget nu också. Snälla, lugna ner. Tryck på like istället för... Sprid like. Sprid kärlek! Sprid kärlek för helvete! Vad fan? Tog du båda nu eller? Ja, men du, kom hit då. Men varför tog du båda för? Ja, för att du gick bara runt och kolla. Men jag såg det inte, fan. Kan någon annan ta den? Ta den här ju. Klar inte av Niklas. Hallå Niklas! Jävla idiot. Jävla idiot. Han är en jävla idiot. Han är en jävla idiot, han den. Har du tänkt på det? Jag bara säger vad Niklas säger nu. Ja, vi närmar oss ingången, kom. Danny, Danny. Om jag inte reagerar nu så är det för att Ted ska somna. Ja. Ted sover Niklas. Hela chatten. Men det gör han inte. Åh, oh, jävla Hannes är knockad. Vilken jävel. Counterguide oss till bra grejer nu då. Vars hän vill du ha oss? Niklas är död. Svarar han inte eller? Nej, jag svarar inte. Men då har han inte satt igång och gått in. Hallå ja! Ska du jobba? Ja, men jag ska fixa bara en kopp te. Jag var i fikarummet en stund. Han ska fixa mer te den jäveln. Nej, vi är inget här uppe. Nej. Har du hjälp oss? Mycket tecken på Micke. Det ser lugnt ut här. Det ser lugnt ut, säger han. Vi har... Turret till vänster och höger turret där. Både till vänster och höger har vi en turret. Men de är bakom dörrar. Wow, det var det inte alls! Vad fan ljuger han för? Det var inte alls bakom en dörr. Var är den då? Det var här precis till höger. Så, nu är den bakom den stängda och nu kan ni gå fram där. Niklas bara, jaha, det var bakom en öppen dörr tydligen. Ja, vi går vidare. Här har vi en nyckel. Vänta, jag ska bara hämta koppen. Ge mig två sekunder. Vänta tills ni går vidare. Nu ska han hämta sitt jävla te. För helvete. Vad fan är det som springer? Samtidigt rörning här! Fess! Nej, syns ingenting på rollen. Det kan vara lugnt, boys. Kan vara lugnt. Han är ju sjuk. Du är för chill, Niklas. Vad fan? Där är någonting som kravlar under här. Det är tydligen bara någonting vi hör, säger han. Ja, det är på riktigt. Ja, vi kan fortsätta. Var tänker du att vi fortsätter? Ja, men rakt fram där genom... Det ska ju finnas en dörr. Rakt? Eller kanske på okay. Nedervåningen, eller hur? Ja. Hur ser det ut om man ser... Hur ser grejer ut på monitorn, Albert, om det är... Items är ju sådana Doritos. Items ser ut som Doritos, trianglar. Här jag står på. Gula, okay. Ja, men då är ingenting här. Ja, här var bara återvändsgränd här. Ja. Nu tar vi oss ut i ett sånt trapphus igen. Vi är högst upp här. Vi kan ju ta oss ner en våning. Jag har ett vapen nu. Ja. Albert har en stoppskylt som vapen här nu. Något där. Det är ingenting. Inte bra. Gå till vänster här. Vem tittar du på? Mig? Ja, jag ska titta på dig. Gå till vänster här, se om det är någonting här. Och så höger där framme. Höger här framme. Ja, har du fire exit här tror jag. Okej, det här kommer bli vår död att Niklas tog över det här. Ja, det är okej. Ja, här finns elcentral. Elcentral. Elcentral har vi här, jag kom. Ni har en... Ni har en grej utanför... Nej, precis på
en känsla där. Precis där har du en grej. Jag har en... Och där är någon, nu går de ut där borta, finns två grejer. Plastic... Fish. Jag Det är bra. Jag hittar en plastfisk här. Ja, gå tillbaka till det stora rummet. Gå tillbaka till det stora rummet, sa Niklas. Och så börjar jag tro att det finns en till grej där. Den personen som kom därifrån. Det finns två grejer här då. Det finns tre, fyra grejer. Låt oss se om man får höra. Och jävla stopp. Det finns vi hittar alltså stopp signs allihopa. Kom på något. Ja. Ja, är ni fullladdade nu då? Det finns jättemycket grejer både i det här rummet och nästa rum, men är ni fullladdade så ni inte kan ta det. Både i detta rummet och i nästa rum finns det massa grejer, säger Niklas. Vi kollar. Men vi plockar på oss det så går vi tillbaka. Åh jävlar! Du ska ner igen, eller upp igen. Vi tog oss ner. Och så i andra hörnet. Jag har fullt med hugen nu. Snyggt. Jag vet inte om vi hittar tillbaka, vi har gått vidare. Här är också. Och här är mer grejer här inne, grabbar. Den är låst, har ni nyckel? Ja, den har jag. Jag har nyckel. Jag fortsätter ut via den dörren som ni tittade på. Där ja, där finns det skitmycket, där är fyra grejer till. Okej, hemsökt. Rakt över. Rakt fram. Där är fyra grejer till. Exit också. Har en fire exit då, också, så utkommer. Då tycker jag vi tar och samlar på oss grejer och så går vi ut härifrån. Det är typ vårt bästa upptag någonsin. Men det ser lugnt ut på radarn här, det är bara att köra på. Ja, det är godkänt. Frågan är vad bas är. Ja, stort monster till vänster. Spring, nej, spring, stort monster till vänster. Monster till vänster. Spring, nej, nej, åh! Ska vi springa eller gå? Kör den. Nej, kör. Gå framåt. Den gick framåt. Åh, oh, det jävla mask! Ja. Den tog du. Du är på han nu. Spring, Albert. Danny, lämna mig inte. Jag kan springa fullt. Vi är precis utanför, Niklas. Vi har knappt någon running power. Ja, men det ser lugnt ut. Ja, oh, vi är inne här. Hallå. Vi tror att det är team. Det gjorde den nog. Det ligger lite grejer där i team. Ja, vi får se om vi hittar Switch. Honom. Ja, vi ser om vi men hittar. Gå bara dit. Vi gör det bara en liten stund, för det börjar bli så jävla mörkt. Varför kom vi? Ja, men han är... Men här är han någonting av värde då? Ja, han hade nog massa grejer på sig. Ser du... Bak, nick över. Stod han inte här på någon sån kulle? Jag följer appen nu. Jag ska byta däck. Skulle vi upp här för den eller vad sa du? Vänster. Nej. Till vänster, ja. Ja, vänster. Jag vet inte, det var ett berg i vägen. Åh, jag drunknar! Jävlar vad snabbt man försvann ner i den. Niklas! Ni gick och drunknade. Ljudet kommer att komma under. Jävla idiot! Nej, du är fan sämst de där jävla grabbarna, för jag är helt sjuk. Jag skulle prata med dig och så bara... Aj, fy fan. Det är tur vi kan jobba, Albert. Vårt bästa uppdrag. Laziest employee. Laziest employee igen. Hörde jag. Ja, men vad är jävla kvicksand? Helvete vad man sjönk snabbt i den. Alltså, kolla på hans dunmaskar på den här jävla stället. Helvete, det var bara så. Jag hade ett monster med oss. Jag bara, ja men inte på den här kullen. Och sen bara... Bara det som när det jävla tornet i Greveholm lyfte under mig. Oh my god. Jag kan inte styra den här konsolen längre. Jag har då blivit bannad.
Vad har du i handen, Noden? Noden? Okay, ska jag landa? Vi har väl... vi har klarat kvotan om vi ska gå vidare med vårt liv. Nej, men vi kan göra det igen. Mer. Ja. Vi måste väl göra alla tre dagar. Men Danny, eller kan du prova byta item igång? Byta item? Och så använd datorn. Ja, jag kan använda. Varför exploderar det här ute? Nu var det Dave. Jag vet inte Albert, vad det finns där ute. Dave, det här är hazard level. Du, det är fan åskväder här. Niklas, gör du in. Jag får det. Men vi har ingen, vi behöver köpa en till. Då gör vi det. Köper du Niklas? Ja, men jag tycker ändå det var ett bra uppdrag även för att jag där dog. Det var ju ren uppdrag. Det var inte bästa uppdrag. Vi fick ju skitmycket grejer ju. Ja, varför när man dog utanför, vad fan. Fan händer. Fan vad många som tittar nu plötsligt, 500 som tittar på streamen. Hjärtligt välkomna. Ja. Välkomna, välkomna. Ja, man ska ta sig högt upp. Det vad sa du man skulle? Ta sig så högt upp som möjligt. Vem är det jag pratar med nu? Eller det har inte fixat att du sa det? Ja, det är polisen. Ja. Ska vi hämta någon walkie-talkie eller vad? Varför funkar det aldrig när jag beställer? Men trycker du confirm efter du skrivit by walkie-talkie? Hörde du Niklas vad han sa? Står du? Skriver du confirm när du har skrivit by walkie-talkie? Nej, men det står ju ordered men nej, det står ju att du måste confirm eller denya. Nej, det står det nämligen inte. Nej, okej, jag undrar hur jag fick reda på det då. Ja. Det undrar jag med. Nej, men Micke, vi står här resten av dem. Nu kommer det. Oj, Micke kommer. Man bör bara trycka på confirm efter man valde vad man vill ställa. Da-da-da-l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 a. Niklas lägger bara till grejerna i varukorgen och tror du ska komma hem till honom. Men vad fan har jag lagt lyxen igen till varukorgen? Jag lägger grejer på 19,000. 19,000. BAM! Den är igång, jag hör dig. Ja, det är vi, ja. Money entrance. Jag stänger av walkie-tonky lite så vi sparar batteri. Wonky-tonky. Monk-tonky-land. Jag vill ändå byta av med Niklas. Ricky och Slickklubbar inne på Monk-tonky-land. Jag hittar harderier. Jag har hittat... Jag hör dig. Jag har hittat harderier. Wow! Oh, Albert, här borta är det äckligt här. Rätt ner där i den. Det var någon spikgubbe. Niklas får ta den. Här borta är det här är jättemycket items här. Vi har hittat det. Niklas får ta den. Syn på honom, säger jag. Spikgubben. Monster i korridoren, säger jag till mig. Här, ner, där jag tittar, ja. Nu kommer ja, Niklas, är ja, du? Precis. Där går, nej, ja. Ta andra hållet. Vi har kollat här. Ta andra hållet. Nej, du! Stirra inte! Ska vi inte stirra på den? Nej, inte stirra på den! Jag tittar på honom i getögat. Jävlar, vilken knick du gör väl? Gör inte det, jag kommer komma in och knicka nacken på dig. En sån fucking nackknäcker. Danny? Ja? Han har stuckit alltså, den jäveln. Okej, okay, bra.
Baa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 
Åh, du slår blixten här för helvete. Måste det gå till vänster alltså. Okej. Okay. Vi fortsätter in här. Jag går gärna först, säger Tim. Vi har... Där. Det är ens Måste bakom oss. Och han står här ute. Kan du sätta in hans sticker eller? Va? Va? Ska man inte titta på dem va? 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 Jag tror det var hitåt. Var det hitåt? Var det upp eller ner? Jag vet inte, jag minns inte. Var det hitåt? Var i helvete här var det? Vi ses. Rax, släpp alla gå! Tack för att ni var med mig. Hej då. Vad fan. Jag försöker bara kasta alla grejer. Kolla, den killen man har till och med tid att ladda sin fucking lur alltså. Vad fan hände? Gick åt helvete. Vad var det som kom in i ert rum? Någon sån jävla spikgubbe. Det var en sån jävla... bryten typen. En demon typ som drar med en. Men kan man inte göra någonting? Ja, men jag vet bara att man ska inte stirra på den. Aha, okej. Okay. Men Danny? Ja? Vad var det som skickade dig över hela kartan? Blixten slog ner. Jag försökte bara kasta alla grejer för att det var den jävla... Det var någonting som var el som jag hade på mig. Så jag bara scrollade och bara tryckte på game. Jag fick bara av två eller tre grejer. Blixten slog ner och bara... Sus! Alltså det där jävla monstret rörde sig så fort i korridorerna så jag hade nästan inte sagt till. Ja, det var någon jävla slinkinök. Har vi råd med en till walkie-talkie? Nej. Varje runda. Vi kan väl testa. Jävla hubba, han är riktigt på gång i klipp från stream alltså. Har vi landat igen? Ja. Jajamän. Nej, vi har inte råd med walkie-talkie. Vad fan ska vi då göra? Vi får gå allihopa. Ja, lämna den här. Lämna walkie-talkien här. You have landed in an eclipse. Exercise caution. Hä? Ja, det är vi bra på ju. Ja, det är gött, Isak. Han måste. Var? Där borta. Den kommer hit. Jävla vilken långarmad jävel. Så som te på morgonen i stugan. Spring, Tim. Det här var en mina jävel. Kan man inte ta med sig den? Oh, vi kommer att streama på fredag klockan 1 också. Hey!
var det sista Tim sa? Nej, det var Albert som... Vilken girig jävel! Vilken idiot, skulle jag plocka upp det eller? Vilken fin sköldpadda! Det var ingen sköldpadda där. Eller han där ute. Jag går upp. Ah. Helvete vilken girig jävel. Albert han bara, sköldpadda! Ja, sköldpadda! Jag heter Jörg, sa han. Ska vi bara gå in i ångan? Vad fan till ni vägen? Hallå, här är jag. Hallå, hallå, hallå. Gick ni in i ångan? Ja, igenom den, ja. Brrrr, fy fan. Och sen höger. Men det var inte nu, det var här. Igenom igen. Var det ingenting? Nej, en nyckel. Det är upp va? Eller? Men det var inget där nere. Vad fan, det är ingenting här. Visst är det upp va? Vi kan inte ta den fire exit. En... Men upp? Det var inget där uppe. Eller? Hej, men nej, okej, men hittar vi en dörr så kan jag öppna den nu. Men vi kan ju inte prova fire exiten där nere, eller? Men då kommer vi bara ut ju. Det är ju ingenting här. Det är bara de där metalldörrarna som vi kan öppna från. Men om vi tar... Jag kan springa. Om vi tar den dörren här nere, den kanske behöver nyckel. Så kanske där finns grejer där nere. Men jag kan springa och öppna. Det var ju F2 och L0 tror jag. Nu är jag på väg ner. Ja. Ja, det är bra grejer liksom. Cash register. Jag lägger ut utanför. Ja. Tänkte jag liksom greja bara grejer. Hallå? Mr. Sunfire? Mr. Sunfire? Du... Såg du inte monstret? Här inne. Det var en sån jävla demon ju. Här? Ja, precis där du stod nu. Jag stod sist, jag skrek bara ut igen, ut igen. Ja, nej, det har jag inte hört. Men vi ska väl lämna detta, va? Ja, det får vi göra. Så, då går vi. Ja, det är såna jävla... Vi får hålla det långt vänster här. Vi får nog vara tysta också om det där monstret kommer.
Hej, vad fan! Vad fan? Jag satt ju helt tyst ju för helvete. Han du skannar den? Ja, alltså jag satt ju crouchad hela vägen. Jag var ju svintyst. Inte tyst nog. Lyft till. Ah, fy fan. Ah, mitt hjärta. Ah. Han bara stod till när han sprang iväg. Ja, han slöp. Alltså, Tim, ditt löp där. Alltså... Hade du ett tajt rövhål, Tim? Alltså, jag ser... Vi liksom utgick från den som var längst bort, sen när jag kommer fram till skeppet, så står det en där också. Ja. Men alltså fan, jag satt ju helt crouchad och hörde, alltså, gjorde inte ett ljud, men så bara vänder den sig mot mig och bara tar mig. Ja, alltså jag fick lägga cash register och vi stängde lådan med flaskor. Jävla gubba jävla monster. Så fort vi kom innanför dörren i, det såg ni kanske, så fort jag kom innanför dörren i fire exit så var det en sån jävla demon som tittade på mig. Så jag gick rätt ut. Jag såg inte att det var en jävla landmina förrän jag stod på den och skulle skanna den. Så smalt det på. Det var ganska uppenbart att det var en mina, den blinkar ju för fan. Ja. Min skärm. Nu måste plinga tills den öppnar så där skåpet. Ja, det har vi gjort. Det är 15. Är klar kvoten? Ja, jag räknade på det och drog när jag förstod att jag var ensam. Hur många walkie-talkies ska vi köpa? Vi har en. Vi behöver bara en till, va? Ja, okej, vi får lite tips här också. De stora jävlarna hör inget, men de ser väldigt bra. Jaha. Så jag såg att de vet vilket håll de är vända åt också. Ja, jag tror det var så lite omgång, men nu bör vi... Ja, köpte du walkie-talkie eller? De kostar ju bara 12. Ska vi inte köpa till alla då? Jo, gör det. Tre stycken. Ja, köper jag till. Eller två till. Ja, så här jävligt bra utan att stå där vid datan. Så dåligt samvete för Ted skulle somna vid 7:45. Jag har fortfarande rakt. Åh, nej. Ah, det var ingenting ju. Jo, det ska vara en walkie-talkie. Där. Ja, jag tog den. Kommer de två... Du kör egna leveranser på allting, det är lyxigt. Ja, men det är gratis. Det var gratis frakt. Ja, ja, visst. Var det ingenting här nere? Jag har aldrig varit här nere. Det är ett monster där. Tror du det? Var en monster. Vem är monster? Beställer du en åt gången? Nej, jag beställer två. Här ligger en här. Jag tog upp den. Ligger här. Jag tog alla, upp en... Jag tog upp en loggbok där nere. Ja, jag hittade också den. Eller alla fick den, jag tror. Vilken fin! Går den in här då? Other... Slå det på datan.
Nej, det jag skulle säga när Albert sprängdes till bitar var ju att vi kommer köra en Farming Simulator stream på fredag klockan 1. Jajamän. 13-16 tänkte vi, ja, Danny, vi skulle köra och kolla in nya kartan, den Sielonka. Hoppas vi syns då. Fin Sielonka. Åh, jag går och pissar. BB. Ska vi åka till Marge? Ja, det kan jag göra. Kan man hoppa ut nu? Nu åker vi in the way. Moons. Rue. March. Slår vi snart igång talkie walking. Constant rain. Ah, ja. Constant rain. Eller ska vi rota mot någon annan? Ja, du, vad fan. Jag vet inte riktigt hur man... Vad finns det för någonting? Alltså det är de vi har besökt, typ. Och sen så är det några andra som vi inte kan åka till, för det kostar jättemycket. Okej. Okay. Det är gott. Vi kan, för mig kan vi ta vad som helst. Vi har ju inte, det känns som att vi har klarat någonting riktigt bra än. Nej. Den enda vi fick koll på, det var ju den... Första, ja, som vi var på. Ska vi åka till den då? Ja, kör den med. Den är flooded. Flooded. Flood. Det är farligt, det är dangerous. Det är Jerusalem. Min lilla Kesslerman. March. Ja, men den heter inte Mars, den heter March. Mars. March, jag är, tryckte jag du sa. Jag är lite törsig, men jag vågar inte öppna dörren hemma nu. Som hon från Simpsons. Vad i helvete händer med lösen då? Ska jag styra er här inifrån nu då? Jag tror det är bäst du gör det. Jag tror inte det är så kul för streamen att se den skärmen. Nej. Vilket håll ska vi på? Jag skulle väntat och landat på Niklas, men varför? Var är han nu? Hallå! Han är tillbaka. Så, spring ut nu. Hejdå! Det är nog rakt fram, va? Eller? Ja, det är main entrance där borta. Jag ser det. Kom. Ja, det är bra. Kom. Har du varit i krog? Kom. Nej, kom. Det här är nytt. Nej. Har jag inte varit innan. Ja, det är en ny karta. Det här är nytt. Det här är nytt alltså. Vi känner inte igen. Det är spännande. Ska ni på welcome hack eller? Nej, något skit där i hörnan, vad är det? Vad sa du? Det är något skit där i vänster hörnan ni kom in. Var ska vi? Ni kan gå höger. Eller ni kan gå vänster. Nej, jag kan se lite här på nu. Vi ser vad vi hittar. Kom. En fire exit. Den kan väl skrämmas med. Fortsätter ni rakt fram nu så går till vänster sen så kommer det nya items också. Det är 3-4 items där inne, jättemånga. Ta dem och gå ut igen. En tips nu. Sitt. 3 fire exits. Ja, remote. Skulle en remote. Ja, händerna är fulla. Fickorna är full. Här är Niklas, en key här. Om du har plats i inventoriet. Ja, det har jag. Här på marken här. In the corner. Corner. Ja, händerna är fulla. Ska vi...
La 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 da la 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 la. Kommer du tillbaka, Danny? Ja, I will be back. Hör du mig om jag pratar nu så här? Vi kommer tillbaka, vi har full. Yes, yes. Hör ni mig om jag pratar nu? Yes. Håll käft någon dejlig pära. Yes. Akta den igen, monster. Åh, nu har items här. Till höger, kom den då. Här ute någonstans var det items. Did you pray today? Monster, någonstans. Här borta ska det vara items. Tar du med dig nyckeln, Niklas, eller? Kolla, kan jag kolla på kartan? Jag kollar. Ja, men kanske här med de jävla vispingarna. Datachip heter han. Inte nu. Screams. Journal entry. Gud vad läskigt. Följ med, ser du nu? Det är monster utanför skeppet, boys. Roger. Ta in istället. Men är det inte de Manticoils bara, eller? Svar nej. Det var något stort. Jag är utanför skeppet. Släpp in mig, stack. Hur gjorde ni med de här journal entries? För jag hittade en. Jag är inne och härjar. Niklas är inne själv, boys. Ska ni gå in och leta grejer också? Rågort, gör vi. Finns det något, Tim? Så är det Du har en turret där. Det märkte du kanske. Nej, är den här uppe kanske? Danny, ja, fortsätt hända sig. Ja. Var gick du? Mot huvudingången igen. Jag späckar Niklas nu, säg till när jag ska byta och kolla läget. Men gå ner igen då, Niklas, kolla. Är det ingenting här inne? Ja, prova gå in. Vadå prova gå in? Det är alldeles mörkt. Men gå in. Ditt lilla äckel. Vi har hittat ett ställe där var... Nej, det är bara det där, det är ingenting alls. Bli. Det var min också. Om du går rakt fram, Niklas. Om du går rakt fram nu, inte där. Vänd bakåt igen. Alltså, eller kommer kanske inte till nästa övergång där. Nej, man måste gå runt här. Jag har en dörr som går upp. Där är jag, så rakt fram. Nej, inte nytt. Tillbaka. Rakt fram och så vänster på Niklas. Så vänster. Sen höger så har ni den i ett item. Sen är det en plastfisk! Tillbaka. Abbe, om du går i ditt vänster nu så kommer du ha dig någonting. Någon röd prick på kartan där. Jag tror det är en mina och sen är det en turret. Om du går fram och sen höger. Men du kan mina där och turret, eller? Ja. Och ingenting här, det är jag och Albert där. Vad gjorde jag nu med den? Spängdes den eller något? Jag tryckte upp. Jag tror du inaktiverade den. Ja, okay, tryck i. Okej, men då är den inaktiverad nu också. Den sa turret då? Men det går igen, det går igen, det går igen. Backen i klass. Okej, man kan inaktivera dem lite kort här på den här varan då. Men om ni går tillbaka... Är det inte död eller? Nej, jag är här. Om ni går tillbaka till turreten, ni kan gå vidare i de rummen där. Om ni går vänster istället. Här är det stort. Här är det stort. Du får göra allt bort. Vart är den här vägen nu då? Det låter jättemycket. Ska du komma tillbaka där till det gänget? Ja, men det kan jag. Albert, ska jag bara hämta Danny?
svänger. Det är stort där borta där Niklas är. Jävlar vad stort det är. Kan du öppna den? Eller vet du vad det är för någonting? Walla, öppna dörren. Walla, walla. Ni går framåt, ja. Ja, ni har ett rum här. Ni går in. Går förbi genom den på dörren också, E1. Och sen vänster. Har ni items här inne? Items i rummet där och sen items ligger ut på gången här också. Någonting... Har vi någonting här framme? Jag vet inte, där har ni trapphusgrejer. Om ni går dit Albert, var på väg in och Albert är nu så tror jag det kan finnas grejer också. Späcka Niklas nu. Det är någon gammal gruvsystem eller något. Jävligt stort där inne. Ni har ju där, om ni kommer ner, jag vet inte, kan man... Fan vad svårt det är att veta vilka våningar det är härifrån. Och monster, därifrån när ni kom, E1. Ja det är Slinky! Jag stirrar. Är det Slinky? In i det rummet där, Niklas, har ni tre item till detta rummet. Nu får du bara koll på ifall det kommer ifrån, ja. Du kan borde hitta någon fire exit nu. Nu är ni på väg till olika håll, Niklas är själv. Oh, här är min! Vänta, vart fan försvann den? Här då. Kom, lyssna på oss. Vi kan ha dead end. Du skulle bli där någonstans. Ja, här ska vara där du är nu. Här är vi. Dead end här. Vi ska se här nu. Dead end. Nej, vi måste tillbaka där vi kommer. Just det, mycket grejer. Mycket. Måste oss med. Ja, förfärligt. Vi måste ta oss ut. Var det inte en jävla stinker ner här någonstans? Jo. Ja. Ska ni röra tillbaka då? Ja. Slinky har en sån här på väg. Den öppnar en dörr här. Jag kommer komma bakom en om den kommer ifrån. Som där jag kom bakåt. Vi har ut den här för. Ja, springer åt den båten ni var inne. Du måste framför jag också när ni kommer dit. Ni kommer nu. Ganska stor det är monster. Här. Stor monster. I gången bakom er nu. Det är den. Kolla, kommer i gången här. Är det den? Vad är det framför jag? Ett monster var framför jag. Där! Wow, viss! Kan man inte hoppa över den jävla? Monster i ryggen på den. Det är ett monster vid det. Bah, det var blob jävel då! Vad händer? I don't know where I am. Jävlar vad stort det var där inne alltså. Helvete. Oh my god. Oh. Alltså du bara stod och stenade på tullen. Jävla skit. Hur många monster var det som kom vi er? Vad hände? Det var en Slinky. Det var tre. En sån hundajävel och sen så blob och grejer. Det var den stora blobben. Jag har tagit av en sån där demon. En var ju på er, så det var ju demonen på dig Niklas som smyger upp bakom och bryter nacken och måste ta still. Jag för mig, men om du slutar med det. Jag för mig om, alltså de där monsterna. Att om man håller sig i rörelse så bryter de inte nacken på en. Okej. Okay. Jag ska kolla här i terminalen.
tarm, mina armar. Jag ska bara kalla Hygro. Det var så kul när Tim bara tar höger här och så är rätt in i turret. Turret och mina. Ja. Eyeless. Eyeless boys. Eyeless dogs. Det är de stora ute. Det är de med stor mun här ute som tog mig när jag sa tyst, tyst, så still. Då när vi var små. Det känner jag mig riktigt som en sån här. Du censurerar dig själv. Men vad heter de? Jag tror inte vi har scannat dem. Bunker Spider. Ja, man får ta honom under rike. 132 är fan. 192. Vi hade tagit kvoten. Är det 192, ja? Ja. 192 har vi. Ja, men en resa till så är det klart. Men jag vill bara läsa om de där jävla demonerna. Men vi har aldrig skannat dem. Vi har inte skannat dem, så du kan sitta där och kolla hur mycket du vill. Då hör jag klickar man. Precis. Okej. Ja, den jävla turret-döden, det var det jävligaste. Dude, vem dug av turret? Ja. När du sa, sprit, ta höger här, så var det rätt in i en turret. Ja, jag menar inte dit, men det kom ett monster bakom dig samtidigt också som jagade dig. Jag ville att du skulle ta höger, men då hade du redan svängt vänster en gång och fortsatt i kuta, liksom. Jaha. Så det jag menar med höger var liksom från förra svängen. Så jävla stressad. Släppte grejer gjorde du också efter dig. Ja, jag får se mamma så jävla långsam. Men slinking kommer, den som kröper marken kommer, sen kommer som blob också. Ska jag guida er? Vi har inte walkie-talkies. Så det är bara till hänga på. Ja, då gör jag det. Vi kör tillsammans. Då har vi den här planeten. Mm. Denna kan vi. Ja, här kan man. Och upp direkt stegen, va? Vet vi var vi har fire exit då, så går vi dit och hämtar bra grejer. Okej, men då är målet att scanna de monsterna som vi inte har scannat än, så vi kan lära oss dem. Ja. Man har liksom inte tid att scanna dem. Bara tid att galla och gorma. Kom Niklas, fick han en crap på huvudet att trilla? Ramlade han ner eller? Jag vet inte. Hur kunde han trilla ner? Jag vet inte. Headcrabben ligger här. Han går att trilla ner, ja. Ni kan ta den här nyckeln förresten. Jag ställer den så går jag och lämnar den i... Tar du den? Jag har en också. ...på skeppet. Lalalalala, jag hittar en backbelisk. Ja, vad fan hände med Niklas? Så ni det? Ni som satt och titta. Satt och titta. Sitter och tittar. Uaj! Så att han satt och skrattade, okej. Okay. Ja, då måste han ha trillat ner. Nu ska vi se om vi kan hjälpa dem här på något vis. Är det... Money? Eller var det View?
Är de döda där? What the fuck? Wow! Jävlar vad rädd jag blev! Jag är på helspänna. Jävla slinky nacke. Fy fan vad vidrig jäveln. Hallå? Då måste jag ha gått och dött ju. Men här, vi tar lite tattar metal och vi tar bootless. Ja, vi tar bootless. Den är väldigt mycket pengar. Vi får nu fan göra så att vi åker tillbaka. Så vi tar flärorna och sen åker vi. Så jag hoppas inte den jäveln kommer och skrämmer mig igen. Som det är något stort som klampar runt här någonstans, eller så är det bara att man hör i syn. De måste ju vara döda där. Om vi skriver här switch så Odin, ja, de är ju stendöda. Fy fan. Ska vi se Spotify. Hallå? Hej. Dog ni allihopa? Ja, vi trillade alla ner. Jaha. Men alltså, varför gick du inte till Fire Exit? Vi hade ju alla items utanför dörren. Jaha, jag visste inte att ni hade hittat mer. Han fick panne. Men ska vi köpa... Du. Vi kan köra en runda till. Bruka allvar. Bruka allvar. Kan man inte ställa in det i skåpet? Ja, men vi kan väl beställa walkie-talkies? Jo. Oh. Alltså, kan vi bara in utan? Det känns ju ganska under kontroll här inne. Vi bara landar. Ja. Hallå! Vi kanske inte behöver nog... Vi kanske inte behöver någon walkie-talkies. Nej, det är too easy här. Så jag vill inte ramla ner. Talking with the walkies. Var fan är vi? Det här är ett nytt ställe. Ja, är det samma ställe? Det är samma, det är samma. Nej. Jo, det är samma. Det känns inte bra. Men det är någon tjock smog här. Här är stegen, här är stegen. Där är någon smog, något så satans jävla Tommy. Följ våra röster, va? Följ våra röster här borta. Följ våra röster. Vad kör vi i Fire Exit? Ja. Klart med mig. Vi menar loot. Vi menar Fire Exit. Famous last Nej. Words. Vi har två! Han bara gillar här. Jag ser och skriker precis med honom för ett fittan i kläm, Niklas. Ja. Det är tomt. Åh jävlar, det rörat. Jag trodde det var en monster alltså. Hallå, det finns ju två main entrances till det här bygget. Ja. Finns det? Ja. Det finns sköldpaddan. Ja, finns sköldpaddan. Tomt. Steering wheel. Steering wheel. Fan vad nice.
Locked! Vi hoppar över här då. Ser inte ett skit ju. Vilken sko dejlig skullepad. Helvete vad mörkt. Var det bara ett rum här? What the fuck? Fuck that what? Vem blir hoppa? Det är Niklas tydligen. Hubbe får göra det. Vad fan är det? Ja, men det öppnar dina ögon. Har inte du en sån jättesuperskärm? Kolla nu när jag kommer få äta upp det som precis. Snyggt. Jävla idiot. Kan du inte hoppa igen då? Ska vi prova den andra main då? Jag skannar här, då ser ni att det är två stycken där, när man kommer ner. Tim hade precis tränat ben innan han hoppade. Ja, jävlar. Jag tar den till vänster där borta då. Vi gör inte alla. Va? Alla, vi hjälp. Var gick ni? What the fuck? What the fuck? Nu måste vara någon bug här. Ja, vi går till den vanliga. Kom nu. Ja. Yeah. What the fuck den is this? Den är inte här. What the fuck is this? I fucking hate Gangnam Style. PSI. Fuck! It was a long time since I saw a sleek and nigga baby girl. Honey, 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 honey. Det var tomt. Jaha. Tom! Jag kallar den. Tom! Nej! Ja, jag klarar mig. Jag klarar mig. Jag sitter uppe i taket. Jävlar. Jag tror jag klarar mig. Jag klarar mig. Oh! Oh! How do I come down from this? Hur i helvete ska jag göra nu? Vad fan händer med de andra två råttorna? Albert! Hallå! Kom tillbaka! Era jävla fega kräk! Till den vägen. Jag kan inte sitta här uppe i jävla ventilationstrumman för att ta mig ner. Den sticker inte så långt bort heller ju, så man har ingen chans att... Nu sticker den.
Help me! Help! A critical injury. Fuck me. Danny. Foot. Me foot. Fuck. Ah. Oh, fucking hurt, man. Harold. Ah. Här. Hallå. Ah. Hej. Fuck. Ni lämnar mig. Ah. Ni jävla hjälte. Ah. Har du med dig några grejer? En ratt. Ah. Jävlar, den slog ju upp mig i ventilationstrumman så jag fastnade där. Jag lyckades skanna den. Jag satt och skrev i chatten, alltså, men det stod att you were too far away for communication och sånt. Du, jag var hundra på att du dog. Jag hörde bara ett skrik och sen sprang jag. Välkommen tillbaka, Tim. Det var det värsta jag har sett. Först att ni lämnar er kompis och dör. Och sen att jag bara leder er vilse ut i oändligheten. Ja, men vad fan, jag, du skulle alltså också sprungit där. Det var ett monster som hoppade in i rummet och den skriker. Skeppet är liksom rakt ut från ingången. Du springer ut från skeppet, hoppar ner från höjden, sen bara vänster. Och jag bara ser att jag är ju helt själv i där i death camp. Danny är liksom inne, så jag bara, vad fan händer med Danny? Ja, det var verkligen som Squidward skrev, det kan bli tight på slutet. Alltså att du överlevde, Danny, det var stort. Ja, jag var helt förvånad. Jag trodde bara det var en visningsbugg. Alltså jag hörde ju Danny bara så, nej, vad fan? Då tänkte jag så att nu har han blivit uppäten. Akta! Nej, vad fan? Jävla rookie! Kan man inte lägga allt för mycket rookie. Man brukar bara plinga tills den öppnas. Det måste man akta sig. Plingar du nu då? Ja. Oh, nu jävlar. Vad är det, Alice Gonzalez? Ska vi köpa något roligt? Store? Ja. Vi har ju till exempel... Vad finns det? Typ Zapgun för 400. Okej, det har vi inte råd med. Jag har fan jetpack, 80% off, 140. Jag köper. Buy jetpack. Jeppepack. Men du, köp samtidigt The Walkie Talkies. I will be talking buy with my walkie. Buy one jetpack and hur många walkie talkies? Två. En. One walkie talkie. Nej. Store. Buy one jetpack and one walkie-talkie. Jag ber dig att köpa två samtidigt. Nej, okej, men köp dem i var sen då. You better watch out. You better get out. You better be nice or not. You are nice. Men ser att vi förlorade Tim då. Nu har du börjat få rätt på det, Niklas. Ja, men jag känner det. Han sticker. Ja, verkligen. Alltså man kan dö rätt snabbt i den här tvåan. Man styr den liksom vinklarna med WASD.
Var det någon... Bröt du smalbenet? Var det någon twerking här, eller? Du, var den där på el? Ja. Du, jag såg att det här inte går på el. Ja, är han gåsrig? Flyg inte iväg och dö nu med den. Du måste hoppa också. Ej! Nej, kolla det här bakåt vattnet här. Eju! Man ska bara fånga upp den också. Okej. Aj. Okej, någon annan får köra den här nu. Aj, jävlar. Och kolla här, jävla blodsplatten. Jävla Albert sticker. Hejdå! Jävla sprängdes den? Den sprängdes, ja. Det var 140 spänn där. Ja. Snyggt, Albert. Jävla raket. Jag lägger den här. Ja, vi stänger och åker bara. Nu skiter vi där. Vad fan. Hur fan skulle jag veta att det skulle sprängas? Men vad fan, det kunde du väl ha räknat ut. Jag bara så typ att Albert hade fett sån GoPro som filmar hans ansikte skitna. Jag var så rakt framifrån som bara smack. Vi har råd med en till. Nej, det ska vi ta. Var det du som hade walkie-talkie också, Albert? Jag la in den här, faktiskt innan. Ja, men då vi nu. Albert väljer planet. Aj, jag kan konstatera att det är jag som är sämt på detta spelet. Den jävla bläckfisken tog mig hur fort som helst också. De brukar aldrig komma så fort i luckan. Ska vi ta den bara igen, experimentation? Det var ja, den var precis. Kanon. Experimentation, när de var där nere så när de rasta fejer så man... Så den spelade jag hoppa! Ja. Ja, vilken jävla fin raket det blev. Är det en sköldpadda? Det måste vara där för den. Oj, nej. Vad? Nej, det var sån här blixt. Alltså, den är blixtbomber! Nej, men det måste vara där för den låter såhär... Ja. Hallå, vi glömde walkie! Fan! Ta du walkie, Danny, så snackar jag med dig. Var fan ligger den här jävla dörren då? Var fan ligger den? Hör du med, Danny? Kom. Ja, väg och kom. Klart så tydligt. Kom, lycka till. Varsågod. Gick de in main, eller? Gick de med huvudingången? Cirka det. Jag vet inte. Nej, de tog nog sido. Vilken dejlig skullpedde. Alla ser bra med familjen då. Ja, tycker jag. Själv också. Jo, det är mycket på jobb också, så är mellan varven ju, och sen händer det mycket med barnet, så. Och sen lär det utvecklas hela tiden, ju. De tog vänster här, ni. Och sen vänster. Hallå, boys. Ja, tjena. Jack Shimash. Hallå? Ditt höger här, så har du... Hallå, ja! Ta höger här, ni. Med tillräckligt sätt och timmen öppnar där, ja. Tackar vi för. Ja, det var stängt. Var ingenting. Ja, det är item där. Item där, precis. Till höger, innanför dörren. Hallå? Räcker jag. Niklas! Ja, hallå! Vi hittar en läskeback. Item till där. Tattarmetall, tattarmetall. Ni kan ta bort mot C2 där, dörren där ni
hade... Det är ett monster, monster. Vi har, monster här, vi har monster här. Var då? Jag ser ingenting på kartan. Vad säger han? Tim ser ingenting på kartan just nu. Är det det vi inte lät? Nej, jag ska försöka guida det så att jag ser en klump och snurra runt med kameran för jag ser att vad det tittar. Ta höger nu. Vi ska höger här. Och vänster. Vänster här. Och sen höger. Och så tar vi höger. Här är en dörr, ja. Oh, gud! Ska vi höra dem, ta vänster eller höger och kolla läget. Här ligger... Jag har nyckel här också bara. Jag har också en nyckel. Danny, kan du ta den här? Okej, ta rakt fram nu då. Rakt fram. Är något där inne? Ja, ja. Ingenting. Okej, motsatt sida från den förra där, förra dörren det var vi. Motsatt sida från den dörren vi var ju vid precis. Där, ja. Kommer ni igenom? Är det en tinnyckel? Här kommer vi igenom. Vi har en blob eller någonting som kommer där bortifrån de dörrarna. Gick igenom precis de tre dörrarna där ute i C2. Okej, där vi kommer från är någon blobbajävel. Här är huvudan. Gå efter den som gick först nu. Kolla läget här fram. Albert hittar huvuden, trän. Ja, okej, okay, det är huvudan, trän. Japp. Ja, men har ni inga huvudan som ni kommer tillbaka med? Vi tar oss tillbaka. Ja, vänta. Ni har en grej till. Bara nära precis här. Vi går höger ifrån entrén. In där, alltså vänster. Och sen i hörnan här rakt ja, fram. Ja, jag hittar. Där ligger en bolt här inne, Niklas, här. Skanna där, där ligger en bolt här inne. Men du, vi hade... Ja, vi... Vi hade en låst dörr vid fire exit. Okej, okay, ja men vi tar den sen. Vi hinner nog en runda till. Vi tar... Ja. Jag har en nyckel. Ni är välkomna. Vi har mycket bra jobbat där inne. Stabil. För vi har en nyckel till som vi kan använda oss av. Ja, jag har också en nyckel. Ja, har vi inte tre nycklar nu? Vi ska till och återkomma, för vi ska alltså, vi har en mer nyckel. Till bakom här nu till höger, där ska vara jävligt mycket grejer alltså. Under den här stora plattformen utanför. Ja, vi kollar. Eller vi hittade bara bus här. Men jag tror den buggade sig för mig innan också. Jag tror det när vi gick upp bort. Det enda man har sett nu är en stor blob där inne, så det kan nu gå in en sväng till. Vi går in en gång till, ja. Albert, här är något mellantändare. Sätt till dem kanske. Albert, var är du? Elba, var är du? Fire exit. Fire exit. Är Niklas här också? Ja, jag spekar dig där. Han har nu gått in. Niklas är nu inne redan. Make this a quick one. Du måste ha något annat direkt. Från dörren. Kan ni komma rakt fram där? Den dör rakt fram igenom. Inte på bottenplan, men vi kan gå upp ett steg. Och gå rakt fram. Ja, det är någon power guy där i hörnan. Där. Ja, stämmer. Det där är en blob, men den är nog bortanför en bit. Alltså. Det ska vara en blob någonstans. Okej, det är tre monster. Är det låst? Tre monster. Om du backar bak, Tammy. Om vi backar bak. Och kollar höger. Det här är någonting här. Där, in i den. Där, in i den dörren och till höger så kommer det vara tre monster där borta. Jag tror det är två blobbar och någonting annat. Alltså det är något monster på andra sidan. Ja, där är... Okej, vi får nog avvakta här. Ja, det är låst ändå så den kommer nog inte igenom. Ja, det är ingenting. Den har en nyckel. Ja, jag har en nyckel, men... Om ni går in i dörren och till höger. Det var ju ett monster just på andra sidan. Men är det inte någon skit eller? Ja, monster kanske är där uppe. Jag går och kollar. Åh, där är ett monster där inne. Åh, där är ett monster där, ja. Det är en sån stor jävla huvudlös jävel. Ja, det är stack åt andra hållet. Men jag skulle nog inte... Huvudlös? En sån hund, du vet. Jävlar, vad snabbt. Nu kör vi! Okej, sicken. Vi rör oss tillbaka.
idag. Det har två blobbar som är på väg inåt. Två blobbar på väg inåt. Trallhus i närheten. Vi kan rakt fram. Herregud, nu är de kommer mot här dörrarna. Det är återvänder. Klockan är sex. Ja, det börjar bli dags att röra sig hemåt. Vi får inte betalt för övertid. Kom. Lämna inte mig, Båga. When you left outside the ladder, Vad fick du med? Kom. Jag är skylt där, välkom. Stopp eller annan? Väjningsflykt. Kör vi! Nej! Kör då, boys! Öppna dörren! Fan, Jonas, ska svinga den här. Men då ska vi tacka för oss den här gången och komma tillbaka om en dag. Vi har ju kvota på 200 här nu. Ja. Ja. Vi har två dagar till på oss. Det var stabilt. Ja, det var äckligt när man ser någonting som springer så snabbt i gångarna. Ja. Bara en röd prick som bara... Nu ska jag läsa om den där thumpern. Cookies. Läs högt. Scientific name, Pistris. Sen fan kommer det bli alla text. Laziest. Nu vet du det. Vinter i Skåne, va? Ja, så här står det, va? Pistris, Rebus, Halves och Thumpers. Hagfest, Carnivorus, Species of the Orosh, Chondrichthyes, Skeletons, det är brosk. De får stretchy och rubbery quality. Name comes from the fact they must eat their bottom legs in order to escape the shell of their hatched egg. Deras underben funkar inte. Armarna eller frambenen är väldigt starka och kan använda dem för att stampa på sitt byte. De kan springa väldigt snabbt rakt fram. Okej, det var därför jag lyckades komma undan när jag svängde. Ja, yeah, their main weaknesses are their intelligence and complete lack of hearing. Leave its line of sight as it's slower around corners and can't easily track prey. Okej. Okay, har du druckit kaffe då, Niklas? Va? Har du druckit kaffe då? Nej. Du har nog behövt det. Ja. Ja, nej. Varje gång man går förbi där så gäspar du. Ja. Vi är trött. Jag kan guida er en gång nu. Nanny. Killen är nanny. Ja då. I guide you. Ja. Tar du den där walkie-talkien? Jag tar keyen. Yeah, baby, if you know. Baby, you light up, mole. Hör ni vilka två låtar som var mest spelade på Spotify nu i Sverige 2023? Nej. Två stycken bolaget. Kommer inte hem ikväll igen! Hoppas du förstår! Det är som det vet du fast med mer lyssnare. Albert. Jag har walkie-talkie. Danny. Walkie-talkie, Danny. Danny. Det låter som ni tar fire exits. Hur har du aktivt upp i morse, Niklas? 10:30. Vad sa du? Hur dags gick du upp i morse? Dags för... Vilken tid gick du upp ur sängen? 7, tror jag, något sånt. Varför det? Då ska man kliva upp. Det låter inte som det på dig. Var har du varit lite trött? Nej, det är den här. Det är den här. Nej, vänta. Vänta. Det är borta din där, va? Ja, man hittar inget där. Vad? Jag hittar inget skit, mannen. Han är gud på en röring, va? Här är en stor tågstation här, boys. Åh jävlar, här har vi två large axles. Där är någon hem precis nu. Då bär vi ut dem. Här är ett stort jävla... Här är large axel också. Ja, vi tar ut dem.
Och så går vi in i stora tågstationen. I'm dead. Varför står ni still? De skulle bara ut och lämna grejer. Ja, för där uppe är jag nu. Fortsätt. Var det här? Okay, det var här. Andra hållet, sa Albert. Hitåt här. Här är det stora. Ja, ja, det är bra. Åh, jävlar. Och så kan jag där, så bak tvärs ett item till vänster. Nej, tättarmetall. Tättarmetall, ja, vi har hittat ett item. Jag måste få kolla en monster utanför. Det ser ut som det var något som försvann här när vi... Nej, det var nog bara en skugga i taket. Cash register ligger här. Här har vi en large axle. Den är väl så jävla mycket. Jag går tillbaka till vänster. Ja. Tim, jag ska bara lämna tillbaka cash register. Ja, jag går med och lämna... Den hänger också med, så tar vi bara och säkrar upp den här lasten innan vi fortsätter. Ja, jag följer till. Jag hänger med Lars Axel och kassan. Det är så jävla tunga grejer nu. Det är ju lönen, det är 3 meter blivit där, Pogga. Då har vi en stor axel kvar här då. Ja, och så går vi in och vända till och kolla läget. Jag menar, klockan är bara 12 på för eftermiddag, man säger ju. Oj, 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 oj. Ja, för då går man upp. Det är jäspar klockan 8 på kvällen. Förlåt, men var trött. Nej. Nej. Välkommen, välkommen. Tack. Lås axeln. Vi kör väl igen då? Ja, ja, ni har gått en tid va? Halva dagen har gått. Helvete vad den här är tung, alltså jag går så sakta. Timma höll på att böja rövbenen. Rövbenen, va? Rövbenen, men om man ser så det va? Hade vi några mer grejer här inne då? Ja, men vi kan nog komma längre in här i rummet på ett vis. Wow, jävlar! Ramlade han ner? Gick han bara rätt ut där? Han gick bara rätt ut, kolla att han ligger och åker i taket. Åh oh, nej. Fan, jag fattar. Nej, vi kör på lite. Det bara varit vilken dröm jag älskar. Sparar vi. Jag trodde bara det var ett tråg där. Då har vi ingen kontakt med Albert nu. Så. Nej. Albert, han bara står och bara, what the fuck, where is Danny? Where is Danny? Du hoppar eller om vi går den här vägen. Ja, vi testar här. Åh, oh, ja. Ska vi ta den och så tar vi den axel utanför och så tackar vi för oss? Jag tror det. Ska kolla den här dörren och så bara. Ja, fan, jag tror också det, Hubba, att Albert sitter i det på snusgubbe här nu. Syns chat. Nej. Kom då. Dead end. Hur fan ska de hitta hem nu då? Jävlar vad det är. De kubbar alltså. Fan, det här får vi ju... Här måste vi få övertidstimmar för också. Vi kommer få beröm. Vi kommer få beröm. Bonus! Ja.
att han står och välkomnar dem här nu med öppna armar. Han drar i spak nu. Styck! Jag menar, klockan är 5:36. Jag har förlorat här nu. Jo, tack. Han halkar ju. Ja. Sluta ursäkta, han klev rakt ut i abyssen. Ja, men jag tycker det är ofint också att bara berätta helt öppet när de har tagit livet av sig. Jag tycker det är snyggare att bara... Han halkade tyvärr, det var dråpligt. Så åker vi. Halkade? Jag tycker inte det är snyggt. Jag tycker mer bara vi ska säga... Skriva en lång statement om att... Våra tankar går ut till hans familj och sen i slutet kan vi lägga en sån självhjälpslinje så fattar folk. Just det, ja. Jag har jävligt mycket pengar här inne. Det är snyggt. Jävlar, en jävla bra hall. Ja, har du. Ja, nu är han tillbaks. Hallå. Jag märkte bara att jag har slutat få svar. Ja, men fan, jag fick för mig att jag hade gått där tidigare. Det är väl en konstig grej att förföra sig. Ja. Vi lär oss köra en sista raid där inne. Du har inte varit inne i main, väl? Ja, vi kan ta det nu. Ja, för jag bara fick för mig att... ja, jag bara... Jag ska köpa en walkie-talkie. Här har vi gått innan. En walkie-talkie på väg. I've been walking, talking with my talking, walking in the back. Jag går inte med hans. Jag är uppe på att ta walking. Jag tar walking. Walkie-talkies. När fan kommer den här jävla beställningen då? Ta en jävla tid. Nu kommer den jävla beställningsjäveln. Det är en jävla tid. Hallå, ja. Hallå! Det är Johan. Hallå! Ja, för fan vad lägg mot dörren. Hallå! Hallå! Är du där? Hej! Är du där? Ja! Har du hittat någon bra grej att vara i början? Men kan man inte... Säg till Fee om det jävla surrandet. Kom upp här, Larry. Jag vill inte gå upp igen, annars är det kört. Andra sidan. Här är något på andra sidan i hörnet, sa Albert. Ja, det är något som rör på sig här. Ja, här är en Lars Axel. Ja, det kommer Lars Axel. Lars Axel. Ja, men här har vi Lars Axel. Det är något som rör sig här inne. Nej, det är monster inne i rummet med. Monster inne i rummet med oss. What the hell? Jag ser inte löven. Det lät som spindel, va? Ja. Vi har ju varsin grej nu att bära tillbaks. Är du rädd eller? Är du rädd eller? Nej! Vad sa du, Albert? Fortsätt här, höger. Fortsätt in här, sen höger. Rakt fram. Rakt fram. Item. Till vänster. Big bolt. Ja, yeah, big bolt. Tåget. Inga fler items. Inga fler items, vi kan vända. Här kan vi gå ner. Vi kan gå ner här. Ja, okej. Ingenting här. Han var tomt. Han var ingenting. Vi går upp igen. I huvudentrén. Om man står med huvudentrén i ryggen och så går rakt fram och går in där. Huvudentrén i ryggen och går rakt fram. Det gör vi. Ja, men det är tjockt med rög. Ja, en nyckel. Fortsätt fram, vi hittar nyckel. Ett monster längre fram. Den är monster längre inlåst, fram. Den är inlåst, vänta lite. Den är inlåst, vänta lite, sa Albert. Rakt fram nu, den som är längst fram där. Rakt fram, ja. Nu går de tillbaka istället. F2, är det där den är bakom, alltså? Vänta lite, jag ansluter sig till de andra. Rakt fram där, vänster. Vänster här. Höger.
höger. Och vänster. Och vänster. Höger. Här går vi neråt nu. Tomt. Här var det tomt. Åter vänster. Nej, vi ska fortsätta på den här övervåningen. Nej. Efter dig, det kommer skada dig. Ja, men här är helt åter vänster. Ja, okej. Okay. Vilket håll var det? Hitta. Jag tror det är sådana loppor som flyttar runt där. Nej, vi väntar på. Jag försöker hitta vägen till den där. Vänta, där var en. Gå tillbaka, fortsätt fram. Fortsätt fram. Och vänster. Vänster. Här är... Gud! Niklas, han blir svinrädd för att du öppnar dörren mitt framför ögonen på. Åh, Niklas är rädd för dörren. Åh, vi köpte den! Han springer till vänster här. What the fuck? Fire exit här nere. Vi har fire exit här nere. Jag står uppe på trappräcket här alltså. Niklas, är du kvar här någonstans? Ja, jag är kvar. Ställ dig uppe på ett räcke om du har möjlighet. Den gör någonting med mig. Jag blir helt psycho här. Viss. Jag tar mig ut. Jag är ute. Är alla ute? Alla är ute. Det är så. Nej, men grabbar, vi har lite grejer vid main entrance, va? Ja, de tar vi. Vi tar varsin grej och från main entrance och tar. Men de där flugan, vad gjorde den? Den bara tittar på mig ju. Ja, men man blir psycho. Ska vi inte bara skanna den kanske egentligen? Ja, det borde man gjort, men jag fick panik. Jag skannade den jäveln alltså. Det var bra. Ja, men vi har redan skannat den. Men jag bryr mig ändå inte. Vad gör den då? För det var en spindel, sen kom den. Den flygande jäveln från Star Wars i de sequel-trilogin. Cell Bulba. Ja. Albert, visst var det två monster där i slutet? Ja, kanske. Det var två sådana loppor. Vad fan gör de då? Jävla äcklig han var. Jag tar loot från en. Jaha, han är bara lootsugen. Jag tror var de kan vara det alla. Var det en alfa då? En alfa, ja. En alfa. Ja, men vi ser ju den här skiten. Det här klarar vi. Stäng alltså, vi inte dör av trycket. Ralf-trycket. Du vet, det var pengar. 543. Fan vad sjukt att vi var så många tittare ett tag här, men sen bara försvann det folk. Men det blev något konstigt för den droppade ner också till 200, sen bara upp till 500 och sen ner och stabiliserade sig igen. Ja, det var kanske någon raid. Det var de märkliga, kanske hitan som skickar folk, tror du inte det? Det kanske varit Sampe som körde någon Nocco-raid alltså. Åh, Bickan hype. Det är så jävla schysst med Bickan Hype Raids. Langar han och Bickan på DH? Jag träffar inte honom. Nej, inte heller. Sjukt. Bickan. Man finns ju inte om man streamar på Twitch, vet du väl. Plinga nu inte än. Lägg dem upp. Jag får gärna en bling, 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 bling. Kan man se det? Allt är en vända. Jaja. Men alltså... Möget lägger sig alltid där nere. Ta din mus och så höj i blicken. Vill du veta en sjuk grej? Vänta, akta! Han öppnar dörren! Danny har packat över 1800 beställningar i år för slags för det. Åh, oh, jävlar! Snyggt! Det är bra! Det är inte dumt. Men kolla! Ja, men den är inte redo för grejerna. Ja, tack. True professionals! Du får bara bröm också, det här är lite skit det här. Bröm. Det är en kakform här för fan. Ja, den kommer. Nu höll du på att bli där igen. Ah. Ska vi åka till den dyra planeten nu? Ja, men nu köper vi lite roliga grejer också.
Kolla vilken jävla quota, 654 av 370. Uff, överleverans. Ska vi köpa en säpgun också? Nej, vi kommer bara dö, men den är nära när jag var döda. Ja, men Niklas, herregud, gå inte upp då om du inte orkar vara vaken så länge. Men satan, tyst in, får du lugna ner dig. Hur mycket kan du gäspa? Vi är trött! Man går upp 7 och sen somnar man 8 på kvällen. Men jag är trött, låt mig vara fan. Jag kan inte, du gäspar mig örat var 50 minut. Ja, och då håller jag emot också. Det gnäll så jävla mycket. Helvete. Till och med att du bryr dig om något annat. Kolla jävla. 516 vill man ha, Jesus Christ. Är det ljud i spelet eller är det ljud från Albers mic där? Det är från Albers mic. Det är micken. Det är så sjukt för det är verkligen perfekt ljudeffekt, men det är lite för mycket gaming-tangent på att få ha i sånt här rundskepp. Alltså jag tror de där som vi är dyra att åka till, de är svinfarliga tror jag. Jag tror vi måste samla kraft med det var någon som skrev att ja, det var någon som bara skrev att det var roligt, men det är jag har bara sett sånt jävla barnmonster. Det är de man vill stöta på ju. XQC's monstret. Ja, han som kan han lyfter på hela kan av stolen. Jag tror bara det kommer bli så att vi spenderar alla våra pengar upp och åker dit och sen kommer vi dö på 5 minuter. Ja, jag tycker vi tar någon lättare som vi har ändå bara en kvart kvar här. Sen du, måste vi gå och sova allihopa. Vi är träningsverk och gamla allihopa här. Ska vi åka till Assurance? Jag vet inte vad de men heter. Det är? Jag vet inte, vi har varit där 5 gånger innan. Men jag åker dit. Det är riktigt bra studs i de stressbollarna från Predator alltså. Jag har ju faktiskt en Leon Teds andra 15 bollar hemma. Kasta en sån i väggen och det är 100% rebounds på dem. Acer Predator stressboll. Hazard level D, det lät inte bra. Nej, det låter farligt. Ska vi beställa lite walkie-talkies alla har, eller? Ursäkta? Knarfkö? Va? Vad? Ska vi köpa walkie-talkies? Det kan vi göra. Här ligger en. Men vi kan köpa. Det är så bra. Kom walkie-talkies. Talking with my walkie baby. Jag stannar här i bussen igen. Bussen. Okej, red har vi. Ablott kyckling. Hallå, ja! Ja, den. Nej, inte här. Jag har 2 nycklar på mig, vet jag ska bara lägga av. Jag glömde lägga av den här bolten, jag lägger den. Hallå. Hussein Bolt. Hussein Bolt. Bolt, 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 biggest bolt, bolt, bolt. Hallå. Så jag ska lämna bara så lite läsk. Så jag har förbokat. Hej. Ja. Ja, jag har förbokat flaskor jag ska lämna. Vem har sån här? Alla. Hallå, walkie-talkie. Hallå. Är du inne på dig? Ah, så rädd. Så jävla rädd. Så rädd. Walkie-talkie.
Ah, så rädd jag var varför jag kom bakom huset alltså. Da! Jag får ta mig fan inte in signalen. Ni hade items där ni kom ifrån också. Du pratar med Tim och Niklas. En red soda. Här lever jag. Bakt fram, bakt fram. Vänster. Så där bakt fram dörren. Ja, det gör vi. Tom. Ja, men där är ett item, jag ser det på gatan. Tomt på nedanvåningen. Scanna, ni kan se ett item. Ja, det är tomt som korvspad. Jag kan ju upp dem. Är det någonting där på denna våningen då? För jag ser ju triangeln här. Ja, det är helt jävla tomt alltså. Jag ser inte ett ljud alltså. Oh, jävlar vad nära de var på att putta ner mig. Hallå? Vad är det någonstans? Jag är helt ensam här nu. Och där då? Till höger från Nino. Ja, precis. Nino. Jag kommer öppna en. Jag kommer öppna en dörr här nu. Hurra! Bra grejer. Ah, bottles! Bottles. Vi har ganska hög kvota den här gången. Vi kanske borde säkra lite last. Ja, det gör vi. Vi lastsäkra och kommer tillbaka till skeppet. Kom. Det är jävla proffsigt sagt. Men så långsam. Jag har ett kakfat. Gott. Och nu ska jag ha blåbärspaj i helgen. Fan. Fail hole. Red soda, så dör jag bara. Som prime ju. Går vi in igen? Bara slå lad på walkie då. Smart, jag gör inte det. Har ni kort på tiden? Vi kollar klart. Aj fan! När går skeppet då? Ni har cirka, vad blir det då? En 8 timmar kvar va? Ja, det löser vi. Ses vi sen. Hur mycket har vi där inne nu, Albert? Vad sa du? Vaktar du på värdet eller går? Kom. 289. Ja, tack för det. Vad ska vi ha? 570? Över. Det är något sånt om man vill komma till. Ja, så har vi sånt. Ja. Löser vi. Jag tror vi har spindel rakt norrut från ingången. Kom. Spindeln har applicerats i norrgående riktning, golvhöjd. Kom. Ja, det där är ju spindeln där, det ser jag. Ja, det är det. Jag ser ingen spindel. Då äntrar vi i rummet, kom. Spindeln är på andra sidan två pärva. Stämmer, han är inne till vänster. Är det möjligt att få inte hållet? Nej, hållet är inte jobb, så det har jag kollat. Ja, kom. Ska vi ta på skrin och... Fire-exit, vi ska inte. Ja, kör på dig, japp, kom. Vi ger oss back into fire-exit. Ja, kör på dig, kom. Ja, fan kan jag ner bakom.
Ser du hans lilla lurade tekom? Jag vill upplysa om att ni bara har 500 timmar kvar. Ja, jag kom. Vilken dag ska kalla en dag? Ja, det kan bakom. Jag tror ni ska kalla den dag. Kom till mig. Hej, monster utanför mitt hus. Monster utanför huset, det är en det är sån där, hur tintar man då? Den är selinstor. Det är någon som ligger illa på nu. Akta där ner. Hur kommer man utanför den? De är jättesnabba framåt, men inte sidled, boys. De tjurrusar. Vi kan inte öppna just nu, de är precis utanför dörren. Är det två? Två stycken. Ser du hur de står på det här? Jag står precis framför ingången här. In med jorden. Är Danny rökt? Danny är svindad. Ja. Jag tog din dragande spaken som ett ja. Är Danny död? Vi lyfter. Det är sist. Ja, jag är ändå ganska bra hal. Det är sist, stod där. Det är väl de bara vände efter dig, Danny. Du, 156. Ja, helvete, jag skulle bara säga att jag står framför och de bara... Så det är nog de man inte ska prata med. Vad är det som är stående på svänga? Ja, de gissar också var de var med någonstans, så att de kan springa i dåliga riktningar, tror jag. Ja, laddar den. Kör vi igen, boys. Från 89, vi är halvvägs. Yeah, jag känner till det. Åh nej, det regnar. Det var hit att vi skulle gå ju. Upp här, Ben. Upp här till vänster direkt. Oh, där var lite kvittande. Nej, så jävla elboll. Nej, sidan är det skugga eller är det... Vart är den där jävla fire exiten? Den hade ju varit bra att veta på den här kartan. Jag tror den är... Tror den är gömd. Till vänster har vi en turret, men det har också ett item inne i rummet. Bolten som har inne. Spring ut. Vi tar nästa. Jag tar nästa i alla fall. Spring. Vi är ute ur rummet. Vi kan göra... Jag har hittat en pickles! Ska vi göra en hål sen när vi kommer tillbaka? Filma lite. Här? Nej, okej.
Sen vänster igen. Back. Här. Här är det rött. Och tomt. Jag tror det är ett tomt rum. Men om vi går vänster, vänster. Vänster, vänster. Rakt fram, rakt fram. Nej, nej, det är inne här. Och sen fortsätter ni rakt fram där. För det är till. Ja. Rakt in där, Tim. Och så är det två items i det här du har. Ja, jag tar det. Hade ni här också, mitt inventory är fulla, en remote. Det är till om ni vänder 180 grader. In i den remoten, det är icon. Monster! Inne, inne! Wow! Oh, jävlar vad jag fick den i röven! Jag tar och lämnar lite grejer i alla fall. Tim är död. Uppfattat, vi kommer tillbaka. Där ligger rätt många items på, Tim. Ja, vi ser vad vi kan göra. Jag vet, var det en sån bracken eller vad var det för någon? Vet inte. Alltså, här den var är... jättesnabbt tillbaka på timmen. Alltså. Alltså här är någon slags väg upp här på en steg. Jag ska testa att gå på den. Kan detta vara till fire exit här? Jag har hittat fire exit, Niklas. Jag tror att Niklas kan vara död. What? Han gick ut och sen så blev han tyst. Ja, du får komma tillbaka, men vi har en dag till på oss. Där ligger något där. Ja, det är Beehive. Vad fan hände med Niklas? Vad fan gick Niklas för Jonas? Jag vet inte. Jag hittar i alla fall fire exit nu på banan. Ja, det är bra ju. Vi har ändå 414, lite mer. Ja. Men det, alltså han ligger här ute någonstans. Kolla på den här skärmen här. Vad är drunkna han då? Är en sån jävla pöl? Kvicksand? Ja, det kan han ha gjort. Ja, vi får köra. Ja. Här ligger Tim, kolla. Ja. Där är den jävla monstret som rörde sig så jävla snabbt. Vesvis. Det är sist blev de. Hallå! Fan gjorde du, Niklas? Jag gick i jävla kvicksand. Alltså jag trodde inte den alltså antingen såg eller hörde. Så jag valde att stå still. Men den hoppar över hela det gapet där man hoppar över. Aha. Jag trodde den skulle bara svinga in i rummet och runt. Och då skulle jag hoppa till den. Men den flög bara rätt på mig. Ska vi bara köra? Vi skiter i walkie-talkie för mig. Jag följer bara efter er. Men det är tiden ute, va? Man ska gå och lägga sig nu.
Men vi kan ta en sista vända in. Vi kan ta den här. Fire exit. Ja, en dag hållet. En dag kvar ju. Ja, då landar vi nu. Jag har en walkie-talkie på mig. Ja. Bra. Då pratar jag med Tim då. Har du walkie-talkie, Danny? Nej, Niklas tog den. Då är du död också, eller du lade tillbaka sen? Jag lade tillbaka, men vi kör så här. Men jag hittar fire exit, det var inte så svårt att ta sig dit. Åh jävlar, här är blöd. Vann är här nu, ja. Nu kommer vi drunkna. Snabba ryck, säger chefen i skeppet. Ja. Yeah. Let's hurry up. Let's find Bin Laden. Hur mycket där bör vi? Bara 200 i värde typ. Let's find Bin Laden. 210 för att vara säker. Ja. Nej, så glöm jag hoppa. Det är till höger där sen i alla fall. Jag hoppar men inte tillräckligt långt. Så jävla märklig timing. Behöver vi 100 till? Behöver vi bara 100? 100. Ja, men han vill inte hoppa! Vad är det för idiot? Han vill inte hoppa, vad fan är det för fån? Vill han nu? Är det då? Nu så vill han göra det nu då. Hoppar vi in här och ska vi se om det blir så. Ja, där är jag. Kolla huvudgången är bara här. Ja, men vad fan. Ska vi gå här, Albert? Huvudingång vill han ha oss vid. Jag hittar nyckel så att... Flaskor! Niklas? Fläskor. Du glömde grejer till ett värde av... Monster, precis. Vid ingången. Va? Fy fan alltså. Vadå? Ska jag gå ner här då? Ja, vad tungt. Ja, vad ingenting. Det är inget monster här. Vänta, här inne var det. Jag ska åka dit. Ska vi hit här? Här är walkie-talkie. Talking with my walkie. Prata med Odin. Ta hoppet. Det bara blir mycket vatten. Det är uppfattat. Vi måste ha lite mer grejer som behöver utskicka det i rummet. Vi behöver ha lite till. Det är uppfattat. Ja. Här är ingenting här, vi kan vända tillbaka. Det går rakt fram, står det ett item. Nej, här är ingenting här. Nej, det är ingenting här. Helvete. Nej, det är ingenting här. Vi får skynda oss nu då. Behöver vi komma tillbaks? Med kuk. Din bok. Jag var en turret då. Ja, vi får nog ta oss tillbaka, Niklas. Men fan, vad större. Det här var ju inte ett skit, ju. Ja, vi kommer tillbaka. Det finns ju en... Det kommer nog inte gå så jättebra här nu när man har så tunga grejer, men vi ser. Ja, vi får tracka.
fan ska vi klara det här? Åh, det går inte. What the fuck? Är det bara goodbye? Det är det goodbye eller? Jag sjunker alltså som... Eller min hälsa sjunker som fan här runt. Vet du vad? Vi tar oss tillbaka. Kom. Dammit, kom. Nej! Åh, vess, för helvete! Vi går tillbaka till fire exit. Jag måste bara vänta lite. Så jag kan hoppa lite sånt. Drop Boodles. Fan vad länge sedan var man lyssnade på Poodles då. Nej, jag kan inte klättra åt här för mina hands are full. My hands are full! Det går inte. Inte med denna här. Jag kan inte ta mig någonstans. Men skit i den där då, Danny. Ja, men då är det ju lugnt. Då kan jag ju simma där ju. Jag tar fire exit. Hänsar full in i din rasshull. Elma! Här. Så jag är här. Och fan är det lugnt? Ja, det blev ingenting. Det var för tunga grejer alltså. Jag har en grej med mig. Nej, det kommer inte räcka. Nej. Det kommer inte räcka. Det var för tungt alltså, det gick inte. Det är ett stort monster, akta er från dörren. Wow, Niklas! Gud! Åh, fan! Fan alltså, störigt. Tråkigt att det blev så på den sista. Alltså är ni döva när du står? Fan, kunde inte du höra det monstret, Niklas? Han gick där utanför och klampade. Nu har vi en gång till ledningen på oss. Ledningen har nej, det är nu man ska åka och sälja. Jaha, okej. Okay. Ja, det var ju säkert som fan. Det var ju inte ett skit i nu. Nej, tråkigt. Nej, vi kan, om vi är kvar på den här planeten så skickar de inte ut oss i rymden. Nej, exakt. Nej, vänta! Va? 2511, om vi säljer GPS den här också. Det kanske går. Vi provar, vi åker till kompen, jag säljer allt. Vi har ju nycklarna, kan vi sälja också väl? Är inte de där? Tre. Klubbar. 424. 466 nu. Nej, jag fick upp 511 så att någonting är det. 490 nu. Sälj walkie-talkiesen också. Helvete, vi skramlar nu, boys. Ja, yeah. Vad jävlar. För helvete. Slänger på all skrot och ber till höga makter att de räknar fel. Ja. Yeah. För helvete. Är det inte man plats? Man kan inte sälja. Det här är tungt på skeppet. Det här är tungt på skeppet. Backa. Är vi för fan 110 nu ju? Ja, det är gött, Mikael. Oh, pickelsburken också. Gör du?
på these nuts. Och jag råkar ringa när jag skulle lägga av, förlåt. Har vi verkligen? Kommer de bli nöjda med oss? Jag hoppas det. Jag menar, vi har jobbat här rätt många år. Ja, och vi har ju för fan en pickelsburk också. Saltgurka. Ja! Det var lugnt. Oh ja! Ja, fint! Jarro! Jarro! Tiftan, slå igång. Slå igång den här låten ifrån Gangbeast musikmappen och så dans. Ja, det får jag göra. Där, musik. Så dansar jag i cammen också. Ja. Så till när vi är redo, tackar vi för idag. Så bara hitta den. Ska vi se vad Windows Media, eller det VLC, vi vill inte... Nu, kom. Det är perfekt. Tack för idag. Vi ses på fredagsstreamen klockan 13. Det gör vi.